Välkommen tillbaka till kongressens andra dag med mick på. Så, vi förklarar dag två för öppnat. Och vi har två ordningsfrågor. Vi har också fått in till presidiet en del frågor. Jag börjar med att svara på dem om det så att ordningsfrågorna handlar om det. Med all respekt för att många ledamöter är nya på kongressen, så förstår jag att det också viss stunder kan kännas rätt stressigt. Men då vill jag förklara hur vi tänker här framifrån för presidiet, så att ni är med på det. Motionerna räknar vi med att ni har läst och antecknat, och att när det bara ligger ett förslag, då kommer det att gå undan. Vi tänker inte förlänga den här dagen med att ni ska läsa på eller att ni ska fundera. Däremot så lovar vi att vi ska ge tid så att ni hinner komma in, kan hämta, liksom, leta rätt på papperna när vi eventuellt hoppar i punkterna. Men ligger det som en rad olika motioner på förslag, då går det undan. Då får ni vara beredda. Och det bygger ju på, som sagt, för att vi räknar med att har ingen yrkat på någonting annat, då är det det som förslag som ligger som gäller, och då kan man klubba igenom en del förslag rätt snabbt. Det var det ena, men vi, som sagt, vi räknar med också att vi ska vara tydliga med när vi hoppar i olika punkter och ge tid till det. Sen vill vi också tydliggöra att tiderna som ligger och har legat, de är preliminära. Det är vi som bestämmer, så det får ni finna er i. Vi kommer att mata på så att vi känner att vi kan ro hela den här kongressen i land. Ingen av oss vill sitta till 10 ikväll, utan då hänger det på att vi också liksom ser till att vara tidsfascister och mata på med våra klubbslag. Och jag hoppas att det inte stressar för mycket, men då förstår ni kanske vad vi är ute efter, att få ro det här, hela den här kongressen i land på två intensiva dagar. Därefter så har vi då ordningsfrågor, och Mia Tottmar är först ut. Varsågod. Samma problem som igår, men nu har det löst sig. Ja, det var just det. Vi ligger efter med permissionerna. Det är två nya permissioner som Ylvart har tagit alldeles strax. Tack för att du uppmärksammar oss på det. Anders Hjertström. Jag trodde jag hade problem, men det visade sig att jag inte hade det. Jag kom in i systemet. Vi älskar när det inte är problem. Så det är superbra. Tack så mycket för det. Och därmed så har vi en intensiv dag framför oss, och vi börjar med att lämna ordet till förbundsordföranden Ulrika Hyllert. Ja, men god morgon allihopa. Dags för en ny kongressdag att se fram emot. Vi har ju många viktiga frågor kvar. Nu på morgonen så är det så att vi har fått en gäst, och det är TCOs ordförande Therese Svanström. Och där vi befinner oss då, förbundsstyrelsen och presidiet, så är det så att vi är i lokaler i TCOs hus. Och för snart 2 år sedan, då var TCOs kongress i det här rummet med väldigt, väldigt tydliga restriktioner och digitalt. Och nu då, så i alla fall vi som är här i rummet, så får jag har inte träffat Therese, tror jag, fysiskt sen dess nästan. Så Therese är här och ska få prata. Jag tänkte också, Journalistförbundet, för den som då inte vet, vi har varit medlemmar i TCO sedan 1947. Så välkommen Therese, nu får du ställa dig i kameran, ordet är ditt. Ja, men tack, och tack Ulrika, och fantastiskt att få se några här åtminstone live. Som sagt, jag blev vald till ordförande i december för TCO 2019, och sen hann det gå 3 månader eller något innan vi klev in i den digitala världen. Och nu längtar jag jättemycket efter att få också live träffa och se TCO-förbundens medlemmar och förtroendevalda. Nu ska jag försöka få igång den här datorn sådär. Och stort tack för att jag får vara med en stund idag här. Jag vet att ni har, jag hörde ju det inledningsvis också, det brukar vara så på kongresser, ett fullspäckat schema och mycket att göra. Men jag ska försöka hålla mig hyfsat kort här och säga några av de delar som handlar om vad TCO jobbar med just nu. Och kongresser är ju verkligen det finaste vi har i våra demokratiska organisationer. Så jag är lite avundsjuk på er som får ägna några dagar åt det här som är kongress. Och jag brukar ju säga att TCO, de 13 som vi är idag, medlemsförbunden med 1,4 miljoner medlemmar,
samlat är samhällsbärare. Jag tjatar om detta, både i sina yrkesutövningar, alla 1,4 miljoner medlemmar, men också vid sidan av genom att vara, ni vet själva, klassföräldrar, scoutledare, kulturarrangörer, fotbollstränare och så vidare. TCO-förbundets medlemmar bär också upp vårt samhälle vid sidan av sin yrkesutövning genom att ta en väldigt aktiv del i vårt civila samhälle, skulle jag säga. Och TCO är ju den plattform som vi gemensamt har valt att verka från, de här förbunden som är med i TCO nu, och därmed också bli starkare i det påverkansarbete som vi gör i ett antal frågor där vi tror att det är bättre att vi gör det tillsammans. Alltså, tanken är ju att 1 + 1 ska bli 3 eller kanske mer faktiskt när vi gör det gemensamt i TCO-familjen. Och genom att vara, skulle jag säga, det är min absoluta erfarenhet, partipolitiskt obundna och många tillsammans med den bredd från hela arbetsmarknaden som TCO-förbunden representerar, så har vi en väldigt stark röst i ett påverkansarbete i vårt samhälle och gentemot den politiska arena där vi framförallt vill påverka. Och just nu skulle jag säga att uppgifterna för TCO och TCOs medlemsförbund är flera. Vi lever ju på en, det vet ni mer än många andra, en arbetsmarknad som förändras väldigt fort. Strukturomvandling har den fackliga världen alltid bejakat. Det är bra. Vi vill vara ett land som konkurrerar med kunskap och kompetens. Men det går väldigt fort just nu, som ett resultat bland annat av digitaliseringen, förstås. Nya anställningsformer ger utmaningar, som sagt, ni om några vet det, för bland annat tryggheten, exempelvis för egenföretagare. Och TCO jobbar intensivt med de här frågorna tillsammans med bland annat Journalistförbundet, med Scen och Film, med Unionen som har 10 000 egenföretagare som medlemmar. Och har gjort det under den här pandemin till exempel, genom att bland annat lyfta fram omställningsstöden som ska vara anpassade för egenföretagare. A-kassan, de förändringar som har skett och sker där, har varit ett väldigt starkt pådrivande från TCO, skulle jag säga, att det där kom till stånd, och medlemsförbunden. Nu behövs det mer långsiktiga lösningar även framåt för andra och nya grupper på arbetsmarknaden. Och det blir en väldigt viktig fråga för oss att jobba vidare med framåt, skulle jag säga. Just för att TCOs medlemsförbund och ni och flera andra ska känna den där tryggheten och tilliten i att vilja vara med och fortsätta bidra och vara de samhällsbärare som ni är. Både genom yrkesutövningen men också vid sidan av. För det är så kontraktet hänger ihop, skulle jag säga. Sen ska jag också säga att TCO har ju i sina stadgar, i vårt DNA skulle jag säga, att vara en demokratisk organisation och att verka för demokratin. Och vid kongressen 2019 så fick TCO-styrelsen med sig ett extra uppdrag från kongressen. Att mot bakgrund av de vindar som nu har blåst och blåser runt om oss och som hotar, skulle jag säga, demokratin på olika sätt, lägga extra kraft och energi under den här kongressperioden på det arbetet. För det är ju så att demokratin kan inte tas för given överhuvudtaget. Och den har ju inte så lång historia heller. Vi firar 100 år av demokrati i det här landet i år faktiskt. Men om man tittar på exempelvis våra länder i EU-samarbetet, så är det så att hälften av dagens EU-länder var så sent som på 70-talet diktaturer. Så ser det ut. Det var inga demokratier. Det är en kort historia vi har att värna, vara, bevara och utveckla av demokrati. Och vi ser ju strömningar som underminerar också demokratins institutioner och som får allt större inflytande, skulle jag säga, över den politiska debatten och över hur makten utövas, helt enkelt. Och TCO-förbunden och TCO-förbundens medlemmar ser det också på arbetsplatserna. Kommunala tjänstemän ställs för att bereda och genomföra beslut som strider mot de saker som saknar laglig grund eller som strider mot
alla människors lika värde. Vi ser att hot och våld ökar mot tjänstemän av olika grupper. Poliser, vårdpersonal, socialsekreterare, lärare, myndighetspersoner mot er som journalister. Det tror jag ni vet mer om än några andra. Och i det här arbetet så ställde faktiskt Ulrika, er förbundsordförande. Nu ska vi se om jag kan citera dig rätt här. Du får liksom hojta här. När vi började de här diskussionerna i TCO-styrelsen så sa Ulrika att om vi har en auktoritär regering om 5 eller 10 år i det här landet, vad skulle vi då önska att vi hade förutsett redan idag när det gäller demokratins utvecklande och bevarande? Och den frågan skulle jag säga att vi har haft med oss i TCO-styrelsen som en utgångspunkt för det demokratiarbete som TCO nu under ett år och ett halvt har bedrivit. Och som har resulterat i ett antal underlagsrapporter, ganska mastiga sådana, med också ett antal konkreta förslag på åtgärder som TCO-styrelsen har ställt sig bakom och som är viktigt att vi nu driver i en politiskt påverkansarbete. Och det har handlat bland annat om att stärka offentliga tjänstemäns ställning på olika sätt. Att skärpa reglerna mot hot och våld i sin yrkesutövning för TCO-förbundens medlemsgrupper. Det har handlat om grundlagsskydd för public service och om att stärka offentlighetsprincipen på flera områden. Men också meddelar skyddet i offentligt finansierad verksamhet som utförs i privat regi. Det har handlat om att vi har varit aktiva under arbetet med pandemilagstiftningen genom att i remissvar och annat betona att den typen av lagstiftning inte får inskränka den här typen av demokratiska rättigheter. Exempelvis får journalister inte hindras i sin granskning även i ett sånt här extraordinärt läge. Och just nu är vi igång med att ta fram en handbok tillsammans med förbunden om yttrandefrihet, om meddelarskydd, om kritikrätt, om lojalitetsplikt och om den nya visselblåsarlagstiftningen, hur den ska hanteras i vardagen ute på arbetsplatserna. Och som sagt, den svenska demokratin fyllde 100 år i år. Och när riksdagen öppnade i år så gjorde vi ett rejält påverkansarbete mot riksdagsledamöterna just för att lyfta fram de här förslagen som TCO-styrelsen nu har ställt sig bakom och vill driva. Både direkt med brev till riksdagsledamöter och ett antal opinionsbildande externa åtgärder och insatser. Och nästa år är det ju valår dessutom. Och TCO kommer att prioritera ett antal sakpolitiska områden förstås. Det handlar om kompetensförsörjningen relaterat till att arbetsmarknaden förändras. Det handlar om trygghetssystemen för fler och andra grupper. Det handlar om arbetsmiljön som har blivit en stor fråga relaterat till pandemin. Men det handlar också om att bevaka och utveckla några röda linjer. Och då handlar det om demokratifrågorna och det handlar om partssystemet. Det system som har sett till att vi ändå har en så väl fungerande arbetsmarknad som vi har i det här landet. Och avslutningsvis, för att knyta an till Rikas fråga på TCO-styrelsen som har varit vägledande i det här arbetet. Det finns två saker skulle jag säga som, om man tittar världen över och historiskt, ingen auktoritär regim någonsin har tolererat. Och det handlar om fri press och det handlar om fria fackföreningar. Bland de som hotas, angrips, försvinner eller mördas först kommer alltid journalister och fackligt aktiva. Och det visar hur oerhört viktiga ni och de är för demokratin. Och både genom ert yrkesengagemang och genom ert fackliga engagemang i Journalistförbundet. Så från mig och från TCO skulle jag säga stort tack till er för den kraft, den tid, den energi ni lägger på att vara både yrkesutövare som journalister men också fackligt aktiva. Ni behövs mer idag än någonsin skulle jag säga. Och stort lycka till nu med fortsättningen på kongressen och det fackliga arbete som ni gör på arbetsplatserna runt om i landet varje dag året om.
Tack så jättemycket, Therese Svanström, för att du besökte våran kongress. Tack. Tack så mycket för det. Och då hoppar vi till valberedningen som ju har ett förslag som de vill presentera inför förbundsstyrelsen. Val till förbundsstyrelsen. Så Cissi Renström Surna, varsågod. Tackar för det. Kära kongressombud, var ni än befinner er. Jag är alltså Cissi Renström Surna som är sammankallande i valberedningen och det har jag varit ett antal kongresser nu och här är här är de övriga valberedarna. Johanna Lindblad Ahl, Jonas Entermal, Steffen Lindholm, Johan Karlsson, Karin Moberger och i London har vi Natasha López Balbotín. Och jag kommer att läsa innan till här ska jag säga för jag vill inte missa någon detalj i detta. Men vi ska börja i alla fall med att konstatera att ni har ju sett vårt förslag här sedan en vecka tillbaka. Och vi vet ju då att det har väckt en del starka känslor eller ganska många till och med. Och det ska jag återkomma till. Men först tänker jag berätta hur vi i valberedningen har arbetat sedan förra kongressen. Och som för alla er här och oss här så har ju pandemin även påverkat valberedningen. Och vi hann träffas en gång i RL i verkligheten, alltså i december 2019. Och då kunde vi planera vårt framtida arbete. Men sen dess så har vi bara träffats digitalt fram till nu efter sommaren. Och det var ju jättehärligt att få återförenas. För en valberedning är ju en diskussionsklubb. Och det känns jättekonstigt att sitta jättelångt ifrån varandra. Men jag kan berätta vad vi har gjort. Vi har varit med på ett antal förbundsstyrelsemöten. Vi har intervjuat alla FS-ledamöterna, revisorerna och personal på kansliet. Vi har även tagit kontakt med klubbar runt om i landet för att få tips på lämpliga kandidater. Och så har vi såklart intervjuat alla de som har blivit nominerade. Men man kan verkligen säga att vi har inte blivit översköljda av nomineringar. Men som tur är de vi har fått har varit väldigt bra. Sen har vi själva nominerat kandidater också för att kunna föreslå en styrelse med bred representation och kunskap. Och ni kan lita på att vi har övervägt och pusslat och diskuterat representation, geografi, koncerner, åldrar, mångfald, medieslag, anställningsformer, ja allt. Och det har varit ett väldigt roligt och intressant och lärorikt arbete som vanligt skulle jag vilja säga. Och vi har haft en otroligt god stämning i vår valberedning och vårt förslag har varit superenigt. No discussion. Och då är förslaget följande att till ordförande så föreslår vi Ulrika Hyllert Stockholm som ju bara 8 månader efter att hon valdes till vice ordförande fick ersätta Jonas Nordling som ordförande. Det var en tung roll som Ulrika, kompetent, lyhört, prestigelös, lösningsorienterat och demokratiskt har axlat. En bild som också bekräftas i våra intervjuer och med övriga ledamöter och även kanslipersonalen. Att arbete och möten har skett digitalt de senaste 1,5 åren har ju också varit en stor utmaning. Och i en tid då Journalistförbundet står inför stora utmaningar och förändringar ser vi Ulrika som den som kan ge förbundet den stabilitet och det driv som behövs framöver. Till vice ordförande föreslår vi Thomas Backlund Östersund. När Ulrika blev ordförande så valde förbundsstyrelsen Thomas till vice. Även det är en svår roll i dessa tuffa tider. Thomas är högskoleutbildad ekonom och har med sina kunskaper varit en viktig tillgång i en av förbundets verkliga ödesfrågor, nämligen förbundets ekonomi. Den har Thomas ägnat mycket tid och kraft åt. Något som övriga i förbundsstyrelsen har betonat och uppskattat i de intervjuer vi har gjort. De ekonomiska utmaningarna kommer att fortsätta framöver och därför anser vi i valberedningen att norrländske Thomas är mycket viktig även i nästa förbundsstyrelse. Nu kommer vi till ledamöterna.
Och först föreslår vi nyval av Zinaida Hatzimahovic som är reporter på Östgötakorrespondenten i Linköping där hon varit fackligt aktiv i över 20 år. Och redan i Bosnien innan Zinaida kom till Sverige så arbetade hon fackligt som journalist. Hon sitter nu både i Östmedias bolagsstyrelse och i NTMs koncernstyrelse där hon representerar journalister från Västervik och Gotland i söder till Norrmedia i Luleå. Zinaida har bland annat ett stort engagemang för de unga journalisternas villkor. Och det engagemanget just för de unga journalisterna delar hon med Anna Hedenstam som vi föreslår som nyval i förbundsstyrelsen. Anna jobbar som programledare på Expressen TV:s redaktion i Stockholm. Och efter många år i branschen har hon på senare år med stor kraft och entusiasm börjat jobba fackligt. Även arbetsmiljön är en hjärtefråga för Anna som också är arbetstagarrepresentant i Expressens bolagsstyrelse och i Bonnier News koncernstyrelse. Sen förestår vi omval av Ann Johansson som är webbredaktör på TV4 i Stockholm. Ann har en lång facklig erfarenhet, bland annat som ordförande i TV4-klubben i 8 år. Ann är rak, analytisk och pragmatisk och hon kan både ekonomi och avtal och är den enda i styrelsen som representerar kommersiell etermedia. Hon är också med i mediernas etiknämnd. Sen har vi Gunilla Kracht som är frilans i Malmö som vi föreslår som nyval. Gunilla har också en lång facklig erfarenhet både som frilans och som anställd på Utbildningsradion i drygt 10 år. Där hon också kämpade på som ordförande i UR-klubben och var personalrepresentant i bolagsstyrelsen. Gunilla sa upp sig från UR 2009 och blev sen frilans igen. Hon har varit aktiv i Frilans Syd och i Frilans Riks och kommer med sin erfarenhet, envishet och arbetskapacitet att bli en stor tillgång för förbundsstyrelsen. Sen föreslår vi omval av Jens Krej som är teamleader på Dagens Medicin. Jens är vice ordförande för FOI där han också representerar medlemmar på organisationstidningar och grupper utanför medieföretagen. Han är också klubbordförande i Bonnier Business Media-klubben. Och Jens är dessutom utbildad sjuksköterska, vilket kanske kan vara en bra kompetens i en förbundsstyrelse. Sen föreslår vi också omval av frilansjournalisten Gert Lundstedt. Han har stark förankring i frilansfrågorna och är nu ordförande i Frilans Riks och är dessutom ordförande i yrkesetiska nämnden. Gert, som beskriver sig själv som noggrann och nitisk, har arvoden och upphovsrätt som sina hjärtefrågor. Även Gabriella Mohoff, reporter på Göteborgsposten, föreslår vi för omval. Hon är en facklig kämpe som nu är klubbordförande för Stampens Västra Journalistklubb och dessutom ordförande för GP-sektionen i samma klubb. Hon är också arbetstagarrepresentant i Stampen Media AB. Gabriella är en problemlösare och har en stark facklig förankring i Västsverige. Det blir mycket föreslår här, men vi föreslår också omval av Hanna Nyberg som är reporter på SVT Nyheter i Göteborg. Hon har en enorm facklig energi och är inte rädd för att vara kritisk och ställa obekväma frågor om det krävs. Hanna har tidigare varit en uppskattad ordförande i SVT-klubben i drygt 4 år och har även varit bolagsstyrelserepresentant i SVT under samma tid. Noah Söderbergs namn har nämnts ofta under vårt arbete. Bland annat betonas hans goda insats under avtalsförhandlingarna där han satt som representant för bemanningsanställda. Noah jobbar nu som vikarierande reporter på Flamman i Stockholm, deltid. Han har arbetat på olika tidningar runt om i landet, både som bemanningsanställd och vikarie, och har en stark facklig låga. Noah blir en ung, engagerad kraft i kommande FS. Erika Wiman-Snell, som vi föreslår som nyval, är ensam lokal redaktör i Högsby, Småland, för Barometern Oskarshamnstidningen.
Erika har varit fackligt aktiv som jämställdhetsombud på Bergslagsbladet Arboga tidning och vice ordförande i journalistgruppen på Norrköpings tidningar. Hon föreslås också nu i oktober att bli ordförande på barometern OT, där hon började som vikarie efter att hon hade sagt upp sin fasta anställning när hon skulle tvingas över på unionens avtal. Med Erika i förbundsstyrelsen får vi en förhandlingsskicklig representant för lokala glesbygdsjournalister. Och hon räds inte att tackla de svåra frågorna och har erfarenhet som styrelseledamot i Svenska Amerikansk Fotbollförbundet. Ja, det här är alltså vårt förslag till förbundsstyrelse. Men det behövs ju några som håller koll på den också. Därför har vi 4 stabila revisorer i vårt förslag. Och till ordinarie revisor föreslår vi omval av revisorveteranen Hans Helén, som är reporter på Sveriges Radio i Malmö. Och som ordinarie föreslår vi också Bert-Olof Brännström med sin långa fackliga erfarenhet. Och Bert-Olof är numera frilans i Umeå. Och till revisorsuppleanter föreslår vi nyval av Anna Bebenko, som är reporter på Sveriges Radio Malmö och som tidigare varit bland annat FS-ledamot och är också nu revisor i SR-klubben. Och sen också suppleant föreslår vi Anna Fantenberg, också nyval, som är redaktör med mera på Norrbottenskuriren i Luleå. Sen ska jag säga att övriga nominerade som inte är med i vårt förslag är Linda Kask, Norrmedias journalistklubb. Hon jobbar på Norrländska Socialdemokraten i Luleå. Och sen har vi också Linn Olsson som jobbar på SR-akademin, Sveriges Radio Göteborg. Och Hanna Nyberg, som alltså finns med som förslag på ledamot i vårt förslag, är förutom den nomineringen även nominerad som ordförande för Journalistförbundet. Och Anna Hedenstam, som vi också har föreslagit som ledamot, är även nominerad som vice ordförande. Hängde ni med? Det var en lång harang det här. Men vi i valberedningen är glada och övertygade om att vårt förslag är bra. Det är kompetent och stabilt och kan styra Journalistförbundet in i en utmanande framtid. Men som ni alla vet och säkert har märkt är vårt förslag under högljudd attack. Och det är ju helt okej, för det är så det ska vara i ett demokratiskt sammanhang. Men vi hoppas i alla fall nu att valprocessen ska gå schysst och värdigt till, som det ju anstår oss i journalistkåren. Tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket, valberedningen, för ert arbete. Och då ska vi tydliggöra att alla de här förslagen och listorna och på namn ligger då under punkt 30. Så att ni som eventuellt nu tyckte att det gick fort och undan, ni kan också läsa förslaget där. Det har ju också varit ute, tidningen Journalisten har skrivit om det bland annat. Däremot så behöver jag bara fundera på om de andra nomineringarna då måste upp igen. Tittar jag på Anita här i lokalen, för att just nu så ligger det ju bara... Bland dokumenten är det som ett yrkande under valpunkten. Har man yrkande nu så måste man, på det som inte är valberedningens förslag, så måste man yrka under punkterna 30, så att man yrkar på så att ni som har andra förslag än valberedningens, som sagt, går till punkterna och skriv in det under yrkanden. Så... Och jag ska säga det, vi hoppas kunna ha personvalet någorlunda mitt på dagen. Att vi kommer att flytta upp den något i dagordningen. Men inte förrän utskotten har presenterat sina förslag. Men vi kommer att försöka få upp det lite tidigare på dagen och inte avsluta kongressen med personval. Vi tror inte från presidiet att det är någon bra idé. Då går vi till punkt 22. Punkt... Nej, förlåt. Jo. Kan vi ta punkt
19, eller? Han var inte här igår. Precis, motioner om yrkesetik. Förlåt mig. Vi kan jag starta punkt 19. Punkt 19 startar vi nu, och för det är motioner om yrkesetik. Ja. Motion, förlåt, punkt 19 behandlar motion 16 om yrkesetiken och igen. Men vi har ett antal då ordningsfrågor, så Jan Spångberg, varsågod. Två saker. Ett, jag hade lagt in mig i talarlistan på den här motionen om yrkesetik. Jag hade lagt in ett yrkande där. Båda de två är borta nu, vilket ju är oroande. Det var den första frågan. Den andra frågan är då, vi har ju yrkat, vi har ju lagt fram nomineringar avseende det som de alternativa förslagen till val. Och de nomineringarna borde rimligen läggas in som yrkande, eftersom det är ju kongressen som har tagit emot det. Det är mottaget enligt vad vi har fått besked om också. Varför läggs inte de in som yrkande för? Det är väldigt konstigt. Och nu måste vi alltså yrka igen. Det känns väldigt, väldigt underlig ordning. Tack så mycket, Jan. Jag ser dina yrkanden på 19.1, så att det kan vara det att vi inte har öppnat, att jag öppnade fel punkt då, så att där på 19.1, ni öppnade fel, ja, just det. Okay. Jag öppnade själva punkt 19 och det är 19.1 som vi ska ta, men vi tar, vi hade ytterligare ordningsfrågor. Låt mig också. Absolut, när det gäller, för grejen är att vi från presidiet yrkar ju inte, så att jag tror faktiskt, jag måste kolla, jag tror att ni måste lägga in det igen, så att säga, att vi, att efter valberedningens, jag är ledsen att det är lite rörigt, det är sådär, man nollar emellanåt liksom, från att valberedningen lägger sitt förslag så blir det, då nollas alla, så vill man yrka på någonting annat då måste det upp på kongressen, men vem som lägger upp det? Det måste individer och... Vi gjorde före klockan 3 igår. Före klockan 3 igår yrkade ju vi på de här alternativvalen. Så. Kan vi lägga in dem där? Jättekonstigt. De borde ju fan ha lagt in allt det där. Oj, förlåt. Du hörs, Jan. Jag kan stoppa dig så vi slipper höra svordomarna. Ja, men jag håller med. Det borde ju ligga där någonstans. Men det är ju det systemet. Det hade varit så mycket lättare om vi hade träffats på hand. För då hade vi haft det här uppe och då hade de legat på bordet. Utan det är frågan om bara vem. För jag kan inte föra in yrkanden. Men frågan är om vi kan lägga det som övriga dokument och det som kom in igår. Personvalen är det ute vi, som jag frågar. Ylva drar det här i mikrofonen så att alla hör. Valberedningen ser till att de... Okej, nu får vi veta att valberedningen kommer att se till att de övriga nominerade läggs in under respektive valpunkt. Så det behöver vi ingen annan bekymra sig om, helt enkelt. Får man också se då vilka som nominerar? Vilka som yrkar där? Valberedningen kommer att be de som har gjort nomineringarna att lägga in det som yrkande. Så var det korrekt.
Därför att vi kan inte lägga in åter, typ. Men det är för tydlighetens skull då. Det är fortfarande, men det är begränsat till de som nominerades före klockan 15 igår. Ja. Eller kan vi börja nominera andra namn nu också? Eller? Nej. Det är riktigt. Det stängdes klockan 15 igår, så att det kom in nomineringar efter och de gäller inte. Men vi kommer ordna, det kommer upp. Vi kommer inte att skynda igenom den punkten som vi ju vet är oerhört viktig för oss alla. Så att vi ser till att lösa detta. Vi har en ordningsfråga till, antar jag. Så att vi går vidare då. Elinor Strandade en från Södra hade också en ordningsfråga. Det var egentligen bara exakt, jag höll på att dra bort mina förfrågningar om ordningsfrågor, för det var bara exakt samma som Jan där, och man kunde nominera fler, men det kan man inte eftersom... Nej, det var före klockan 15 igår som det skulle ha nominerats, och som sagt, valberedningen arbetar då på att kontakta dem, så att det kommer upp, om det ligger under dokument eller yrkande kommer vi vara tydliga med så att ni alla vet och kan hitta var det ligger. Och det här är ju då punkt 30 som vi pratar om nu, som är alltså personvalen, alltså val till förbundsstyrelsen. Så att det kommer vi och vara tydliga med. Och vi kommer också få efter punkt 19 här presentation av de nominerade. Så att vi kommer inte hoppa till 22an, utan jag tror att det är viktigt att vi också får en möjlighet till presentation. Men vi börjar med, för det kontaktas nu de personerna så att de är beredda på att de ska presentera sig. Men därför tar vi emellan då punkt 19, och då är det 19.1 just nu. Gert Lundstedt står i talarstolen. En till, Holberg, en till. Jan är triggerfinger. Jan? Nej, du hade inte en ordningsfråga. Du ville ta ordet. Ja, förlåt. Jag vill lov att rädda min talartid här. Nej, den är över. Nej, det är lugnt. Du kommer tillbaka. Nu. Ja, det är snyggt, Ylva. Sabba upplägget här. Nu, Gert Lundstedt, förbundsstyrelsen. Tack. Och tack till klubbarna på Expressen, DN och Mitt i för den här motionen som handlar om yrkesetik och yrkesetiska nämnden. Sedan 2018 är jag ordförande för yrkesetiska nämnden, och motionärerna de framhåller att yrkesetiken är viktigare än de få beslut som fattats de senaste 5 åren. Och i det kan förbundsstyrelsen bara instämma. Motionärerna tycker vidare att det är för få beslut som fattats under de senaste åren, och i det kan vi också bara instämma. Nämnden behöver bli mer känd för allmänheten. Yrkesetiska nämndens arbete står på 2 ben. Dels att ta upp anmälningar mot journalister som anses ha överträtt någon av de 13 yrkesetiska reglerna som man som medlem i Journalistförbundet förbinder sig att följa. Dels att inom journalistkåren och bland allmänheten hålla diskussionen levande om de yrkesetiska frågorna. Det sistnämnda anser nämnden vara prio det viktigaste. Mycket av det arbetet har tyvärr inte låtit sig göras under pandemin, utan har legat nere. Diskussioner är svåra att hålla på Zoom. Lättare har varit att föreläsa på utbildningar. Nu på fredag och på måndag till exempel så föreläser jag på Zoom då, på medieutbildningen på Södertörn här i Stockholm. För det är viktigt att nå ut till blivande journalister. Hur får vi då medlemmar och klubbar att aktivt delta? Hur gör vi det bäst, frågar sig motionärerna. En relevant fråga. Det nämnden förstås vill är att komma ut och nå ut mer till våra medlemmar och klubbar. Och som ordförande för nämnden uppmanar jag er att bjuda in nämnden till era klubbar för att diskutera yrkesetik. Bjud in så kommer vi. Det är, menar jag, ett bra sätt för att uppnå det motionären efterlyser, att få Journalistförbundets medlemmar att aktivt delta i den yrkesetiska diskussionen. Men visst, det behövs och kan alltid göras mer. Och därför bör med jämna mellanrum, som det står i motionens första att-sats, yrkesetikens plats i förbundet utredas med sikte på att få medlemmar och klubbar mer engagerade i frågorna. Däremot menar vi att motionärernas andra att-sats, att yrkesetiska nämnden
pausas till dess utredningen genomförts och beslut om framtida organisation tagits leder fel. Att pausa nämndens arbete i en så för förbundet central fråga som yrkesetik skulle både sända fel signal och vara kontraproduktivt. Jag yrkar följaktligen på bifall till förbundsstyrelsens förslag att bifalla motionens första att-sats, men att avslå den andra att-satsen. Tack. Tack så mycket. Och för att föregå Jans första fråga, ja, det står 2 minuter, men du kommer att få 5. Varsågod. Spångmark var ordet. Ja, ja, motionärerna och Gert är i stort sett överens, tror jag. Yrkesetiken har blivit faktiskt, tycker vi, svårare att hantera med tiden. Vart efter våra medier har blivit kommersiellt pressade och strukturkrisen. Det gör att just de här delarna om exempelvis textreklam och såna här saker är väldigt, väldigt aktuella överallt och levande i diskussionen. Och så det, vi är helt överens om att vi måste hitta vägar att komma ut till medlemmarna och komma ut till klubbarna. Det som däremot tycker vi att igen har faktiskt är kontraproduktivt. Därför att det här med att anmäla arbetskamrater, kollegor för att de har gjort någonting som man inte tycker duger yrkesetiskt, det fungerar inte i praktiken. Det som fungerar är att det är vissa skurkadvokater som i fall på Expressen har anmält för att försöka nita grävande journalister. Och det kan inte vara Jens huvudsakliga syfte. Och då vi hamnar i en situation där folk, där medlemmarna ser igen som en, och förlåt mig Gert, men som en låtsasdomstol på något sätt. Va? Det är inte sagt med nedvärderande, utan det är bara för att beskriva den känsla som finns bland många av medlemmarna. Vissa av oss har ju också fått problem med krocken mellan lojalitetsplikten som finns i våra kollektivavtal och Jens begäran att få redovisning av hur jobb har gjorts och sånt där. Chefer och utgivare har helt enkelt sagt att du får inte berätta om våra arbetsmetoder. Det är en affärshemlighet, punkt slut. Och då sitter medlemmen där. Och det tråkiga är ju då att det enda råd vi har att ge till medlemmarna i det läget, det är att gå ur förbundet. Gör det under en tid och så kan du komma tillbaka. Därför att annars hamnar de i en fullständigt omöjlig situation. Den vanliga medlemmen, den vanliga reportern, den vanliga redigeraren, den vanliga programledaren, den vanliga webbredaktören. Och därför menar vi att vi måste ta ett större grepp här. Vi vet att igen, det finns i våra stadgar och så vidare och så vidare. Men det går ju naturligtvis att pausa det här för att markera att nu tar vi omtag på hela fältet. Nu tar vi omtag. Nu ska den här frågan ut. Nu ska det upp. Nu ska det redas i den här frågan. Så därför yrkar jag bifall till motionens båda att-satser. Men jag vill betona att vi inte är särskilt oense här egentligen, utan det här är en fråga om hur vi praktiskt ska komma åt det här och få med oss folk i den här diskussionen. Men jag yrkar bifall till båda att-satserna i motionen enligt det yrkande som ligger. Tack! Tack så mycket! Vi har ett yrkande från Jessica Nord också. Är Jessica här och vill tala, för det ligger ett yrkande under punkten? Eller är hon upptagen i något utskott? Jessica Nord, ombud frilans, yrkar bifall på motion 16. Där kommer Jessica. Jessica, varsågoda. Varsågod. Tack så mycket. Hej, jo, jag instämmer i allt det som Jan Spångberg sa, och så att det är av samma karaktär.
Tack. Tack för det. Får jag bara skicka en fråga? Att pausa igen, innebär det en stadgeändring då? Jag vill från presidiet bara fråga, eftersom det är ju liksom en fråga att om vi lägger ner igen under tid. Jag vill bara reda ut det så att vi vet vad vi pratar om. Ja. Om ni undrar vad vi diskuterar här framme, så är det just andra att-satsen som jag känner att jag ville reda ut i vad det innebär. Och det är oprövat, får vi veta här. I stadgarna så ska det finnas en yrkesetisk nämnd och att förbundsstyrelsen ska utse den. Men vad som händer då om man beslutar här att den ska pausas är alltså oklart, så att kongressen förstår det. Och skulle andra att-satsen gå igenom, då får vi helt enkelt pausa kongressen igen och diskutera hur vi reder ut det. Men i övrigt så tror jag att vi är färdiga. Nej, Erika Hedin hade en... tack Anita. Erika Hedin? Ja, men det är ju just det här. Oj, Jens, kan du stänga av ljud? Annars blir det rundgång här. Jens? Kan du stänga av ljudet på din dator? Så här, det är ju just det här. De motionärerna, så som jag kan läsa det, så tycker de väl egentligen redan att yrkesetiska nämnden har tagit en paus. Att det händer för lite och att det är för lite driv. Jag menar, det är oklart vad betyder pausa. Ska vi börja diskutera stadgar här nu också? Vad jag kan förstå, om de nu fortsätter och är så pausade inom citat så som jag uppfattar att motionärerna redan tycker att de är, då kan ju inte göra någonting vare sig till eller från. Alltså vi kan få riktigt stora problem och diskutera stadga fram och tillbaka om vi går på motionärens förslag. Men jag uppfattar inte att det är lika stor risk med förbundsstyrelsens förslag. Så jag yrkar bifall till det. Tack Erika Snell. Ja, jag tänker att om man ska göra någon form av förändringsarbete så är det bra med en grupp som faktiskt arbetar med det också. Och om man då skulle sätta den här gruppen på paus så kan man inte nyttja deras erfarenhet och deras insikt i området. Så att jag yrkar bifall till förbundsstyrelsens förslag. Tack, Jan Spångmark. Nej, Berg. Det är helt hopplöst. Jag tycker vi döper om dig, så blir det lättare för mig. Jan, kort och gott. Vi hade inte förutsatt att det fanns ett stadgeproblem här. Och det är naturligtvis så att det verkar ju onödigt att få en stadgeomröstning. På något sätt vill man ju ändå ha det bestämt innan man går till omröstningen om det är en stadgefråga. För då är ju helt andra tal som krävs för att man ska kunna få ett bifall. Kan vi kanske bordlägga frågan tills det har rätts ut? Eller är det korkat?
Det brukar man göra innan man... Tack. Det är frågan om... Ska det skickas till beredningsutskottet innan? Det var min fråga här då med stadgarna. Jag vet inte. För jag tycker som sagt, vad, som du sa Jan, det är ju inte, alla är ju inte, verkar inte liksom, det är ju inga, alla är överens om att det ska utvecklas och arbetas kring, utan det är andra att-satsen som ställer till det, tyckte jag. Ja. Vi håller fortsätter på att reda ut det här, så ett ögonblick Erika, strax blir det du. Vi lyssnar på Erika Hedin här också, varsågod. När jag kom med i förbundet tidigt 80-tal så var detta en fråga som diskuteras mycket i yrkesetik, och det har varit det hela tiden i ett fackligt engagemang och på olika sätt. Om yrkesetiska nämnden är det bästa sättet att härbärgera det här organisatoriskt, det kan man ju verkligen fråga, och det är ju flera som funderar så. Men när man skriver en motion och vill ändra någonting som har funnits så här länge, så kan man också, jag är lite undrande varför ni inte har tagit del av stadgarna så att ni vet själva vad det här implicerar. För då är det ju lättare att vinna stöd för sin sak. Det sätter oss i en lite speciell situation. Jan Spångberg då nästa. Svara på det. Eller spång någonting som någon sa. Spång någonting. Ja, jag ber om ursäkt. Jag kommer att få leva med det här. Och det är jag som kommer att få leva med det. Vi ska bara säga att vi förra kongressen föreslog vi ett avskaffande av JÄN helt enkelt och var lite radikalare i vårt tänk. Men vi inser att vi har inte stöd för det, men vi tycker frågan är så viktig att den måste upp på bordet på ett mer handgripligt sätt. Och vilka som ska ta hand om och utreda och titta på den här frågan, det är ju den nya förbundsstyrelsen där bland annat Erika kommer att sitta. Så att inte kommer du tappa bort det här gänget, det tror jag inte. Bara för att man pausar igen. Men som sagt, det måste ju veta om det är en stadgefråga eller inte. Är det en stadgefråga, då ja, det blir något annat då, lite grann. Det var inte vår avsikt i alla fall. Jag förstår. Förbundsstyrelsen vill in här, Gert. Ja, Jan, vad menar du? Det ska pausas. Är det allt arbete som JÄN gör idag? Oj. Det är oklart. Alltså, så då nu på fredagen... Stopp. Stopp. Min mick är på. Ja, just det. Du fick en fråga. Hörde du den, Jan? Nej, jag undrar, Jan... vad är det för arbete som ska stoppas? Är det allt yrkesetiskt arbete som ska stoppas då? För det är oklart här, pausa. Vad är det som ska pausas? Jag menar att jag då är ute och föreläser på Södertörn imorgon. Ska det pausas då? Debattartiklar? Jan, replik. Okej. Okej, snabbt svar. Vi avser den dömande verksamheten. Anmälningen alltså? Ja. Johan Espefelt? Nej, jag tyckte väl också det här med pausa var lite luddigt. Och man tänker att om man nu så att säga, har kvar nämnden men ändå har den vilande, så skulle man inte liksom kunna komma runt stadgarna då? Om det nu liksom är det som syftas på med pausa. Men jag kanske uppfattar det fel då, jag vet inte. Gert? Ja, får du inte nämnden träffas då, Johan? Är det så du menar att... För det är då vi diskuterar till exempel anmälningar.
Replik, Jan? Nej, det är inte alls så. Det här är inget stenhårt slag i bordet. Vi säger pang, tjof, dunk, bort med igen. För det, den positionen har vi klivit ur. Utan det här handlar om att på ett praktiskt sätt hitta ett arbetssätt som inte gör att igen för våra medlemmar ses ju igen som lite en omöjlig institution, va? Att hantera eftersom man hamnar i de här lojalitetskonflikterna och sånt där. Och att vända sig till igen är nästan omöjligt som läget är just nu. Och då är frågan om det är för vanliga medlemmar. Det, annat än i rådgivande sammanhang och såna här saker. Det är naturligtvis så att vi liksom är öppna för omtolkningar av det där med pausa, vad det innebär. Men det är framförallt den här dömande verksamheten som gör att den igen blir så omöjlig. Jag har inte sagt någonting om att ni inte ska kunna träffas. Det. Då blir en väldigt tolkningsfråga då när det gäller pausandet egentligen. Vi har fler talare på listan. Anna Bebenko. Tack så mycket. Jag yrkar bifall till FS förslag. Jag tycker att motionärens förslag verkar inte riktigt genomtänkt och det är högst oklart vad konsekvenserna skulle bli och om det strider mot stadgarna eller inte. Och det är också högst oklart vad som skulle hända om alla vi medlemmar som ju i och med vårt medlemskap har förbundit oss att följa yrkesreglerna. Om någon av oss skulle bryta mot dem så skulle ju ingen kunna så att säga, hantera den frågan under denna högst oklara paus. Och det gör ju att hela så att säga, värdet av att jag säger till folk jag träffar att jag är bunden att följa de här yrkesreglerna, det blir ju då högst innehållslöst kan man ju säga under en sån situation. Så jag yrkar bifall till FS. Tack för ordet. Noah Söderberg har en ordningsfråga. Ja, kort ordningspåpekande som alltså är att man kan stänga av sin egen mikrofon. Det är flera som har problem med detta. Man trycker på knappen bredvid sin, där man ser sig själv i video. Tack. Ja, men det är jättebra att du är tydligare. Och det är vi som är lite slarviga ibland därför att vi tänker att diskussionen fortgår. Men det, man har möjlighet att stänga av själv, helt riktigt. Replik, Jan? Ja, till Anna bara. De frågorna, det är ju naturligtvis alltid förbundsstyrelsen som är ansvarig för att se efter hur folk följer stadgar och regler för medlemskapet. Det har ingenting med igen att göra. Igen kan däremot få konsekvenser för medlemskapet, igens domslut. Så det där är helt inadekvat det du säger. Men däremot är det helt riktigt att det här Gert påpekar att definitionen av pausa, det är lite lurigt. Det håller jag med om. Vi kanske borde ha varit stringentare där. Men vi såg framför oss mer att den här dömande verksamheten skulle upphöra under utredningstiden. Tack Karin. Och då har vi diskuterat om det är Kämsby eller Kämsby. Ja, enligt svenska uttalsregler så är det Kämsby. Ja. Då tycker jag det. Kämsby tycker jag är bra. Tack. Ja, livet på landet. Jo, det var så här att jag gjorde ju en sån där anmälan, jag tror det var i våras någon gång, och det var inte kul kan jag säga. Vi hade haft en diskussion i vår sektion angående en grej som förekom på en tidning inom vårt organisationsområde då, Södra Norrland. Och så anmälde vi det till, jag gjorde anmälan, och för första då, så det var ju liksom verkligen så där att man hängde ut sig själv liksom som någon sorts elak människa som gav sig på en stackars annan människa. Och sen så vart beslutet igen att det där finns på Jens hemsida hela historien. Men tror jag fanns förut i alla fall. Och kunde ladda ner. Och beslutet vart ungefär att ja, men det var inte så bra att de gjorde så där. Men vi tänker inte, minst inte vad det heter, fälla den här personen för det här beteendet, men de skulle fatta som att de skulle kontakta aktuell dagspress media då, den här tidningen då, och så skulle de kontakta den här personen och be dem
typ, ja, tydliggöra på sina sidor vad det, det här som vi hade påpekat. Det här blir luddigt. Men i alla fall så missar ju Jan att skicka ut det här brevet. Och som jag fattar så, de sket ju i det där helt enkelt. Både tidningen och personen, och fortsatte som vanligt. Och alltså, jag vill inte prata om vad det handlar om. Men, och det var ju som, och jag har varit ju ovän för livet med den här människan som jag egentligen inte alls har lust att vara. Jag, alltså, det var skitjobbigt helt enkelt. Och skit, väldigt pinsam grej att göra. Så jag tycker liksom att hur det här funkar måste utredas. Men det här med jämfunka. Men att jag tror inte på att stänga ner igen som de här säger. Utan som den här motionen vill. Utan jag tror mer på förbundsstyrelsens svar där. Tack för ordet. Nu stänger jag av om jag kan. Jag stänger av dig. Aina Lundqvist går vi till då. Mellersta. Ja, jag har inget yrkande vare sig hit eller dit just nu, utan jag har mer en fundering för formuleringen att förbundsstyrelsen ska ansvara för riktlinjer för nämndens verksamhet. Vilket ansvar och möjlighet förbundsstyrelsen har att kanske göra en sån pausning i den formuleringen. Förstår du hur jag menar? Riktar du frågan till Gert eller till mig? Till den som känner sig manad att svara. Gert har väl kanske, kanske en detaljkunskap, jag vet inte. Tack så mycket, Aina. Gert? Ja, när jag pratar med de som är stadgekunniga här så står det ju att vi enligt stadgarna ska verka, så att därmed så ser vi inte att man kan pausa verksamheten. Och får vi upp Jan igen då på replik? Okej, ta tillbaka yrkandet om bifall till andra att-satsen, för det verkar ju omöjligt. Ansluter mig till förbundsstyrelsens yrkande. Jag tar bort mitt yrkande. Hur gör man det? Det hjälper inte för den till som har yrkat. Tack så mycket. Nu ska vi se. Nej, men nu är de båda borta. Ja. Så att de båda yrkande. Då finns det bara ett yrkande. Ja. Det var väl en jättebra. Jag tror att allt som har sagts ju ändå följer ju med in i arbetet till igen. Så då finns det just nu bara ett förslag till beslut. Och då är vi alltså på motion 16 om yrkesetiken om igen. Och förslaget är som lyder är att bifalla första att-satsen i motionen och att avslå andra att-satsen i motionen. Är vi redo att gå till beslut? Ja, det är vi. Och då ställs frågan bifalla förbundsstyrelsen, och det innebär då bifalla första att-satsen, avslå andra att-satsen. Och omröstningen avslutas därmed, och bifall förbundsstyrelsens förslag. Ordningsfråga från Caroline Widenheim. Ja, hejsan. Jag har en ordningsfråga om, oj förlåt, vi ska bara stänga av ljud här. Så. Som gäller styrelsevalet. Är det okej att ta den nu? Det är bara så att vi får lite tid att fundera. Ja, men gör det, så får vi se om vi kan svara eller var. Men absolut. Shoot. Ja, det handlar om väljs ordförande och vice ordförande alltid som par, eller kan man till exempel välja... Svar nej.
De ligger som egna. Vi tar punkt för punkt. Så att först väljer vi en ordförande, sen väljer vi en vice ordförande och därefter 10 ledamöter. De väljs inte i klump. Okay. Det var allt. Tack för det. Ja, vad bra. Tänk, jag kunde svara också. Var en sån sak. Och då hade vi som förslag att vi skulle presentera de föreslagna till förbundsstyrelsen. Petter i, eller vem håller i den punkten? Är det valberedningen eller? Nu kommer Petter i springandes i korridoren. Hej. Vi tänkte att det kunde vara bra här och nu att presentera förbundsstyrelseledamöterna. Ja. Så ni kan föreslå vilken ordning ni vill ha i. Men även de... Vill ni ha en lista med? Ja, tack. Även de som inte är FS. Alla som är nominerade får förbereda sig då på... Ska vi ha en kisspaus för att trycka ut de papper som behövs och så? Vi säger så, 5 minuter. Man får gå, man behöver inte kissa, man får dricka kaffe eller ta sig frisk luft och ta en cigarett också. Även om vi inte rekommenderar det sista från presidiet. Nej. 5 minuter då. Och då innebär det 10:15 ungefär. Nej, blir det. Vad är, jag har olika klockor här. 10:15.
Det var strul med printerarna här tror jag, så att vi har inte fått ut någon lista ännu. Men det kanske vi kan börja ändå med presentationer av... Ordförande, kandidaterna har väl namn. Precis. Klockan är 21:15 och jag hoppas att allt som skulle göras är gjort. Och så lägger jag mig inte i vad som gjordes i den lilla berömda pausen då. Jag lovade att fixa en lista med namnen och ha fått oss. Ja, nu kommer den springandes, jättebra. Men vi börjar ju ändå med... Då är det så här, då är de i bokstavsordning efter efternamn. Mm, tack. Vi har fått två stycken varsin där. Yes, och då har vi fått veta att man presenterar under varje punkt i bokstavsordning. Så att det är ingenting vi själv väljer, utan de står i bokstavsordning. Så att först... Där nominerade till ordförandeposten, där har vi ju två. Ulrika Hyllert först. Ja, ska jag bara börja? Varsågod. Ja. Varsågod. Hej igen. Det här är ju inget lätt uppdrag kan jag säga. Men det viktigaste det är ju att det här är ett fantastiskt uppdrag. Det är hedrande och det är väldigt viktigt. Som ni vet så är det ju svårt att jobba fackligt. Det vet ni som är förtroendevalda. Man måste verkligen gilla att jobba i stark motvind. Ni känner till fyrkantig arbetsgivare, ett hårdare samhällsklimat, svårigheter att finansiera journalistik och en stressig vardag. Det är verkligheten för många fackliga. Men det är ju meningsfullt. Vi som fackliga gör nytta. Internt i förbundet så är det ju heller inget lätt uppdrag. Det är nog uppenbart för alla. Det finns många starka viljor, motstående intressen och begränsade resurser att ta hänsyn till. Och Journalistförbundets medlemmar är engagerade, debattglada och precis som på ett morgonmöte på redaktionen, obarmhärtiga när det gäller kritik. Det har ni sett i debatten de senaste veckorna och här på kongressen. För mig är det viktigt att skilja på sak och person. Att precis som efter ett tufft redaktionsmöte kunna ta en kaffe med den man argumenterat hårdast mot. Det är både självklart och viktigt för mig. Och över kaffet sen så är vi överens om att vi i grunden står upp för samma värden och så jobbar vi vidare. Det är då vi kan ta kliv framåt tillsammans i motvinden. I början av den här kongressperioden så bestämde jag mig för att resa till så många redaktioner och träffa så många medlemmar som jag bara kunde. Jag hann till ungefär 25 redaktioner och frilansgrupper innan pandemin satte stopp. Om jag får förtroendet att leda förbundet så kommer jag fortsätta där jag slutade. Och då var jag på väg att boka nattåg till Luleå. Det var där jag hade mitt första jobb som lokalreporter. Vi är ju många som har sagt det på den här kongressen att vi behöver ses. Det är ju då nya idéer uppstår, engagemanget växer och planer smids. Och det är då vi som fackliga kan uträtta fantastiska saker, oavsett om det är vardagen, i nästa avtalsrörelse eller om vi lyckas hjälpa en kollega i ett annat land. Så jag hoppas att vi ses över en kopp kaffe och fortsätter våra diskussioner. Det är det som gör oss till det fantastiska förbund som vi är. Tack så mycket Ulrika Hyllert. Nominerad till ordförande är också Hanna Nyberg. Varsågod. Hej. Jag vill prata om tre saker som främjar journalistisk integritet. Det är trygghet, pengar och telefonsamtal. Journalister idag behöver mer trygghet, fysisk, ekonomisk och tidsmässig för att kunna planera sina liv. Trygga journalister har integritet, tror jag. Om jag väljs till ordförande så vill jag att vi bokstavligt och bildligt i förbundet, men kanske framförallt bokstavligt, står vid ingången till de otryggaste arbetsplatserna och kämpar för förändring där. Jag vill också att vi sätter ner foten när det gäller programanställningen inom public service. Den som gör det möjligt att jobba otryggt i upp till 5 år. Jag tror att det skulle främja journalistisk integritet. Och så till pengarna. Jag vill kämpa emot den billiga journalistiken för den journalistiska integritetens skull. Här inne sitter frilansar som väljer bort journalistiken periodvis eftersom arvoderna är för låga. Det finns också ett lokaljournalistiskt låglönebälte
Och vi i förbundsstyrelsen behöver sätta igång en kampanj för bättre löner och arvoden som alla kan haka på. Vi behöver sprida kunskaper från frilansar som lyckats höja och koppla arvoderna till märket. Och vi ska se till att nyanställda kräver sitt värde. Och så till telefonsamtalen. Jag tror att vi i förbundsstyrelsen och i förbundet behöver en ännu mer intensiv dialog med våra medlemmar. Även de som inte hör av sig eller kommer på medlemsmöten. Och faktiskt också med de som inte ännu är medlemmar. Inför den här kongressen så har jag ringt runt och pratat med, jag fick tag på ungefär 60 ombud om vad som är viktigast och svårast i yrket som journalist. Och för mig var det fantastiska samtal och något jag verkligen kommer ta med mig i hela mitt fackliga arbete. Och även om någon tyckte det var jättekonstigt att jag gjorde så här. Men jag tror att vi behöver göra mer oväntade saker och kanske ibland uppfattas som konstiga. Vi i styrelsen skulle till exempel kunna ägna lite tid på ett par möten åt att ringa runt till folk för att folk som inte är medlemmar eller medlemmar i en speciell fråga. Försöka värva någon eller diskutera. Det skulle kunna bli ett kvalitetsarbete som inkluderar. Och i de här samtalen så kommer vi få mothugg och medhåll. Men jag tror att det kan bygga en integritet för oss i styrelsen som gör att vi står ännu stadigare i att företräda medlemmarna. Jag hoppas att ni väljer mig till ordförande för Journalistförbundet alldeles strax. Men det finns faktiskt en sak som jag önskar ännu mer än den här ordförandeposten. Och det är att vi nästa kongress äntligen tillsammans kan fira att David Isaak har blivit fri. Tack. Tack så mycket, Hanna Nyberg. Och då går vi över till presentation av de nominerade till vice ordförandeskap. Och enligt bokstavsordningen då så är det Thomas Backlund först. Varsågod. Tack kollegor, kamrater, kära kongressdeltagare. När jag valdes in i förbundsstyrelsen 2014 så hade vi en övning med den nya styrelsen då, där vi skulle prata om våra drivkrafter. Och jag minns att jag då pratade om att jag drivs av ett väldigt starkt rättvisepatos. Och att mitt första minne av det här var att jag hemma i tv-soffan i början av 80-talet fascinerades av bilderna från Gdansk. Där Lech Wałęsa bars fram på axlarna av kamraterna i solidaritet. Sen dess kan man väl säga att min bild av de här historiska händelserna har förändrats och inte så lite kanske. Men utgångspunkten och det jag alltid kommer tillbaka till har aldrig ändrats. För mig handlar det fackliga arbetet i grunden om en övertygelse om att rätt ska vara rätt. Det handlar också om ett genuint engagemang för att få till schyssta villkor för alla de som vi företräder. Jag tror att det här är drivkrafter som jag delar med många av er. För även om vi kan tycka olika om hur och när saker bör göras och att det i grunden är något sunt och något som stärker oss och vässar våra argument, så tror jag på riktigt att det är mer som förenar oss än som skiljer oss åt. Och jag tänker att vi faktiskt måste påminna oss om just det ibland. Till exempel de gånger när vi allt oftare ifrågasätts som kollektiv av de som styrs av dunkla motiv och alternativa fakta. Eller de gånger vi känner oss frustrerade över att vi inte lyckas åstadkomma större förbättringar i förhandlingar. Eller när vi helt enkelt missförstår varandra för att vi bara kan träffas digitalt. Jag tror också att jag delar många av mina fackliga hjärtefrågor med er. Till exempel tror jag att vi alla är överens om att vi måste bli bättre på att stötta och stärka klubbar och förtroendevalda. Jag är säker på att alla vill motverka alla former av hot och trakasserier mot journalister. Och inte minst tror jag att alla kan skriva under på att vi måste bli ännu bättre på att belysa den oberoende journalistikens uppdrag och värde i ett demokratiskt samhälle. Tyvärr kommer inget av det här vara möjligt, åtminstone inte på sikt, om vi inte först ser till att få ordning på förbundets ekonomi.
och för att kunna fortsätta att vara ett självständigt fack- och yrkesförbund. Jag pratade länge om det här igår och jag tror, som jag sa då, att den nya förbundsstyrelsen kommer att behöva ägna mycket kraft och tid åt det här arbetet. Jag vill väldigt gärna vara en del av det. Och jag vågar påstå att jag har mycket att tillföra. Inte minst tack vare uppdragen i olika externa organisationer. I mitt fall som styrelseordförande i Journalisternas A-kassa. Och som till exempel nyvald vice ordförande i PP Pension. Utöver det kan jag bidra med erfarenheter från delegationsarbete från de tre senaste avtalsrörelserna, men också lång erfarenhet från andra fackliga frågor under mina 7 år på heltid som fackligt förtroendevald. Jag har också journalistisk erfarenhet i bagaget från olika redaktioner. Jag har tveklöst jobbat längst på Östersunds-Posten, men jag har jobbat också på inom dagspress och fackpress i Örebro, Karlskrona och Södertälje. Och på tal om det så vill jag att vi på riktigt ska vara ett förbund för journalister i hela Sverige. För även om Stockholm är bra och viktigt på flera sätt, så är det ju så att mer än 60% av förbundets medlemmar faktiskt är bosatta i andra delar av landet. Och många av dem jobbar på mindre redaktioner där villkoren ofta är annorlunda, inte minst när det gäller löner och arvoden. Och jag menar att det här är viktigt att det avspeglas erfarenhetsmässigt även i förbundets ledning. Med det sagt hoppas jag att jag får äran och förtroendet att fortsätta vara vice ordförande i förbundet den kommande kongressperioden. Och om ni väljer mig så kommer min första uppgift att bli att verka för att vi så fort som möjligt kan ses fysiskt igen. För vi behöver verkligen ses för att utbyta idéer och peppa varandra. För att öka känslan av gemenskap och minska risken av missförstånd. Och kanske också för att få tillbaka lite av den kraft och glädje som möjligen har gått förlorad under pandemin. Jag vill avsluta med riktat stort tack till valberedningen och till klubbarna på TV4, Sveriges Radio, Stampen Västra, Norrmedia och Bonnier News Local för nomineringarna och förtroendet. Det betyder väldigt mycket för mig. Och till alla kongressdeltagare, tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket, Thomas Backlund där. Och nominerad till vice ordförande är också Anna Hedenstam. Som vi startar där. Anna, hoppas att du är beredd. Jag har ju inte dig i lokalen. Jajamensan, jag är här. Fint. Tack så mycket för ordet. Jag tänkte använda mina 2 minuter till att prata lite om vad jag vill, men också ge en liten bakgrund om vem jag är. Och när jag, min journalistiska bana kan man säga började i Malmö, för när jag var liten så tog min pappa som då jobbade på Kvällsposten mig till redaktionen. Och det var så där, det luktade trycksvärta och cigarettrök och pappa sa, bli inte journalist, det är ett underbetalt skitjobb. Och det lät ju spännande tycker jag, så jag blev journalist då. Först på Kvällsposten i Malmö och sen 25 år på TV4s nyhetsredaktion. Och nu har jag sedan 6 år tillbaka jobbat på Expressens TV-redaktion där vi faktiskt jobbar väldigt gränslöst mellan TV, webben och print. Sedan drygt 5 år tillbaka så är jag också styrelseledamot i SIF-klubben på Expressen. Och jag sitter också i styrelsen för Expressen AB och i Bonnier News koncernbolagsstyrelse som arbetstagarrepresentant. Mitt fackliga engagemang, ja, det började för ungefär 5 år sedan lite drygt när jag såg hur unga kollegor slet oerhört hårt med dåliga villkor och låga ingångslöner. Och jag såg bemanningsanställda bränna ut sig innan de ens hade fyllt 30 år. Otrygga anställningar med låga ingångslöner, det försvagar journalistiken, vilket i sin tur försvagar lönsamheten för medieföretagen och det försvagar i förlängningen också demokratin. Och vi som ska bevaka och stå upp för schyssta villkor har i vår egen bransch så stora strukturella problem att vi faktiskt riskerar att förlora unga talanger som är avgörande i en tid när journalistiken behöver stå starkare än någonsin. Så jag vill kämpa för höjda
löner och bättre arbetsmiljö för alla, men framförallt för de som just nu jobbar med otrygga villkor. Och vi behöver också bli mer synliga och tydliga i den här strävan. Och vi behöver också stärka vårt vi och vårt varför. Varför ska unga journalister gå med i Journalistförbundet och engagera sig? Jo, för att vi står på deras sida och den framtida journalistikens sida. Och det ska vi visa tydligt. Och de beslut vi nu fattar är ju avgörande för nästkommande generationer. Och jag vill också jobba för en starkare gemenskap, ett starkare vi. Och för att journalistyrket inte ska vara ett underbetalt skitjobb. Tack för ordet. Tack så mycket. Anna Hedenstam, som vi ska också förtydliga. Det här var ju nomineringar till vice ordförande. Anna är ju också utav valberedningen föreslagen som ledamot i förbundsstyrelsen. Så att det är klart att hon har också en sån nominering. Och då går vi över till ledamöterna. Och vi ber er att tänka på att ni har 2 minuter då. Det har och Zenaida Hatzimahovic ska vi plocka fram här och förbereda sig. Ska du strax få tala. Hoppas att du är beredd. Varsågod, Zenaida. Hej, mitt namn är Zenaida Hatzimahovic och jag tror att det är inte så många som kan uttala detta. Jag tror att alla ledamöter kommer, eller föreslagna ledamöter kommer att säga samma sak. Bland annat vad vi kämpar för, att det är trygga anställningsvillkor för våra yngre kollegor och hållbara arbetsvillkor för de redan yrkesverksamma. Men varför ska kongressen rösta just på mig? Vad kan jag bidra med som någon annan inte kan göra? Ja, jag kan bidra med en annan erfarenhet, alltså livserfarenhet, journalistisk erfarenhet och facklig erfarenhet. Jag har varit både journalist och facklig aktiv i förra Jugoslavien när kriget började. Och det som jag kan säga, det började inte genom att mörda journalister utan genom att försämra villkor för dem, ställa journalister mot varandra och sen så småningom ta över makten över massmedia och tidningar. Därför ska jag jobba och för att vi ska vara eniga och vi ska vara solidariska och vi ska inte tillåta odemokratiska krafter påverka oss. Det här LAS-frågan är en fråga som har varit viktig för oss alla. Hade jag varit i förbundsstyrelse hade inte så många klubbar varit överraskade och missnöjda med det här. Inte för att jag skulle åstadkomma något bättre förslag, nej. Men jag hade sett till att alla hade vetat vad vi sysslade med och vad vi har skrivit på. Jag tycker att Stefans förslag var jättebra för att det bidrar att vi blir eniga och kan fortsätta kämpa vidare tillsammans och kanske åstadkomma någon förändring. Jag tror att jag behöver inte flera sekunder. Det räcker. Tack så mycket, Zenaida. Och nästa talare då är Ann Johansson. Tackar. Vilka är dina fackliga hjärtefrågor? Den frågan fick man svara på när valberedningen ville ha in ens nominering och att man ställer upp som kandidat. Den frågan, fackliga hjärtefrågor, det är ganska lätt att svara på när man jobbar lokalfackligt. Det kan vara arbetsmiljö på en avdelning som inte alls fungerar. Det kan vara ett lokalt avtal som är under attack. Eller det kan vara en chef som inte fungerar och som gör tillvaron svår för de som är anställda. Nu har jag suttit med i IFS i en period och inser att det
viktigt att man är, för att använda ett lite fint ord, generalist. Alltså helt enkelt, man ska ha kunskaper som spänner sig över ett stort område. Man måste ha också en förmåga att kunna intressera sig för även det som kanske ligger ganska långt ifrån en själv och den lokalfackliga tillvaron. Det kan vara allt från frågor om dygnsvilan i kollektivavtalet till förbundets kapitalplaceringar. Och vi har hört här tidigare om att vi har jobbat väldigt mycket med förbundets ekonomi i den senaste förbundsstyrelsen. Det är jag helt övertygad om att vi kommer att måste fortsätta med. Och det är viktigt och det känner jag mig peppad att göra. Och se till att vi får det här förbundet rejält på fötter så att vi just kan använda pengar till att genomföra de kampanjer vi vill för att kunna liksom hjälpa våra lokala förtroendevalda på bästa sätt. Och jag tror faktiskt att det är viktigt att det finns en kontinuitet i förbundsstyrelsen. För det var ganska tufft att vi var väldigt många nya när den förra förbundsstyrelsen valdes. Så jag hoppas att ni ger mig fortsatt förtroende. Tack! Tack så mycket, Ann. Nästa nominerad är Linda Kask. Jag hoppas att du är beredd. Jag trycker igång dig nu, Linda. Finns du med oss? Ja, jag är beredd. Ja. Varsågod. Varsågod. Jag heter då Linda Kask, 43 år. Vill börja med att tacka för den här nomineringen som ju skedde då utanför valberedningens förslag. Jag började som journalist för snart 20 år sedan. Hade en magisterexamen i sociologi i bagaget och utbildade mig till journalist. Började som vikarie och lokalredaktör. Mitt fackliga engagemang vaknade i stort sett samtidigt som jag började jobba. Helt enkelt för att jag blev förbannad. Jag blev förbannad över de otrygga anställningsvillkoren för vikarier. Jag blev förbannad över de orättvisa lönerna som jag ansåg fanns då för lokalredaktörer jämfört med personer som jobbade på centralorten. Och jag kände att jag ville vara en röst för dem som hade det så här, helt enkelt. Och för mig så har alltid det fackliga arbetet handlat om rättvisa. Det är ju många av oss som återkommer till det när vi får den här frågan om varför vi vill jobba fackligt. Jag vill ha rättvisa löner. Jag vill ha anställningstrygghet för alla. Jag vill att alla mina kamrater ska kunna trivas på jobbet, oavsett vilka de är. Sen vill jag också påminna om, det kan inte göras nog många gånger, att Sverige är ett avlångt land. Det tar inte slut i mitten. Vi som är verksamma i våra norra landsänder, vi arbetar ofta under andra villkor än vad man gör i storstadsregionerna. Vi är också inne i en tid där vi står inför en stor expansion som kommer att innebära ett ökat tryck på oss som journalister att bevaka olika händelser, etableringar och så. Jag är liksom övertygad om att den här geografiska spridningen behövs. Och den behövs även synas i representationen i förbundsstyrelsen. Nästa år så firar jag 20 år som journalist. Och jag känner verkligen att det vore ett stort förtroende och en fantastisk möjlighet att ta det här fackliga engagemanget som jag haft med mig hela mitt arbetsliv till en ny nivå. Ja, jag är inte yngst längre på arbetsplatsen. Mitt engagemang var ju liksom att jag ville vara en röst för de unga, för vikarierna. Absolut inte ung längre, men förbannad är jag fortfarande. Och den energin vill jag ta med mig och fortsätta jobba vidare. Tack så mycket. Tack så mycket, Linda. Och nästa nominerad är då Gunilla Kracht. Hoppas att du är beredd, för nu startar jag dig. Ja, hallå, jag är här. Hallå, varsågod. Tack så mycket. Hoppas att ni har det bra allihopa. Jag vill också tacka. Jag vill tacka er som är på kongressen och gör det här jobbet för oss alla i förbundet. Alltså både ni som är kongressledamöter och ni som jobbar runt omkring. Det är jätteviktigt. Och jag vill tacka Frilans Riks som nominerade mig. Och det är därför jag ställer upp och kandiderar. Därför att jag blir nominerad av mina kamrater i Frilans Riks
Och det var ett förtroende och ett hedersuppdrag och, som jag vill förvalta. Och jag ser det som en viktig sak att representera frilansarna tillsammans med Gert Lundstedt i förbundet och i förbundsstyrelsen. Det är viktigt att vi har en röst där. Och det är också så att jag har erfarenhet både av att vara frilans men också lång erfarenhet av att vara anställd och att vara fackligt aktiv som anställd. Så att för mig är det viktigt att jag har hela perspektivet, att jag vet både vad det är att vara frilans och att vara anställd. Och att det också finns så många olika frågor att driva och bevaka. Och jag tänker att det viktiga för mig är att ha förbundet som en helhet. Att vi ska hålla ihop. Att viet är det viktigaste för mig. Och det var också det som gjorde att det var det första jag ville när jag hade gått ut Dramatiska institutets radiolinje 1987, att gå med i Journalistförbundet. Sen fick jag vänta en stund eftersom jag tjänade så lite redan på den tiden som radiofrilans. Men den dagen, 1988, när jag kom med i förbundet, så kände jag att jag kom in i en gemenskap. Och den gemenskapen är jag så stolt och lycklig av, över att fortfarande vara med i. Och därför är jag också så hedrad över att få ha möjlighet att kandidera till förbundsstyrelsen. Tack för mig. Tack så mycket. Gunilla, det var fler som påtalade att du inte hade någon kamera på. Har du en kamera så vi får se hur det ser ut? Det vore ju fint, ja. Eller har du inte klätt dig för dagen? Nej, det är inget. Jag hade kameran på, men jag är ju då radiojournalist. Ja, men precis. Det var därför jag inte reagerade heller. Du vet, vi radiojournalister, vi är bara jättesnygg röst och så nöjer vi oss med det. Men så ser det ut. Trevligt att se dig. Ja, trevligt att se dig. Det är okej även med min bild. Jajamensan. Tack för mig. Tack så mycket, Gunilla. Mitt i detta har vi fått en ordningsfråga från Andrea Kollman. Och då hoppas jag att det rör presentationen. Så jag trycker igång dig. Ja, hej. Det var bara det där med bilden. Men det är ju lite sent. Ja, och det var, jag vill inte störa eftersom jag vet att man kan vara nervös och ha lite flow när man pratar, så då fick vi bilden efteråt. Så att jag hoppas att det... Vi hörde dig i alla fall, så tack så mycket, Andrea. Och då ska vi gå därifrån till Jens Krej som jag hoppas då är beredd med både kamera och mikrofon. Varsågod, Jens. Ja, tack. Jag är inte radiojournalist. Jag ser ut så här ändå. Tackar för nomineringarna. Och jag kan väl säga så här. För mig har det alltid varit en total självklarhet att vara med i ett fackförbund. För 20 år sedan jag gick med i Vårdförbundet och sen Journalistförbundet. Och de senaste 10-11 åren som jag också har jobbat som förtroendevald. Tyvärr är det så att det här är ju inte en självklarhet för alla som jobbar journalistiskt att vara med i vårt förbund. Det är en sak som vi behöver bli bättre på, att engagera icke-medlemmar till att bli medlemmar. Det hoppas jag kunna jobba för i en kommande förbundsstyrelse. I min lokalfackliga vardag så jobbar jag med flera olika redaktioner inom Bonniers samlade svenska fackpresstidskrifter. Man säga. Det är mycket olika frågor och olika saker som behöver ordnas där. Och just den här olikheten är någonting som jag tycker är väldigt viktigt att vi tar med oss in i förbundsstyrelsen också. När jag stod i en liknande podie, eller lite mer flådigt podie, för 3,5 år sedan på den senaste kongressen, så sa jag just att det är viktigt att vi har olika viljor i förbundsstyrelsen och det är viktigt att alla får komma till tals och att vi kommer fram till beslut. För det blir bättre beslut. Det tycker jag fortfarande. Och det är viktigt. Jag ska försöka fatta mig kort och hoppas att ni väljer mig helt enkelt. Tack.
Tack så mycket, Jens. Gert Lundstedt, näst upp i talarstolen. Frilansarna har sedan förra kongressen blivit fler i förbundet och frilansfrågorna blir därmed allt viktigare. Det finns mycket att göra, flytta fram positionerna. Och det är ett arbete som vi börjat lägga grunden för och det är det arbete jag vill fortsätta genom att kandidera för en period till. Och nu är pandemin om inte över så motad i grind och det blir då möjligt att göra mer i våra frågor. För frilansarna handlar det till exempel om arvodesfrågorna, där som jag berättade, eller jag kommer att ta upp det, det kommer att tas upp i en motion senare. Det pågår en stor arvodeskampanj. För medan anställdas löner ökat med märket så har frilansarnas arvoden räknats ned med ungefär lika mycket som märket. Det är förstås inte bra för frilansarna, men det är heller inte bra för hela journalistkollektivet. Vid förra kongressen togs en viktig motion om att titta på om konfliktfonden kan öppnas för att användas vid en leveransbojkott eller blockad för att stötta frilansmedlemmar som kommer i konflikt med sina arbetsgivare. Och det är ett viktigt vapen som ännu inte används men som LO, TCO, rättsskydd gett klartecken för att det kan användas. Och det ser jag fram emot att vi kommer att göra under en kommande period om jag blir vald. Så under kommande förbundsstyrelsen när pandemin är tillbaka motad och saker och ting går tillbaka till en vanlig vardag så kan den här leveransbojkotten och blockaden förhoppningsvis bli ett verktyg som vi använder för att förbättra villkoren. Och det blir jag arbeta för om jag blir vald. Sen är det upphovsrättsdirektivet som är en annan viktig sak som nu håller på att implementeras i svensk lagstiftning och som kommer att bli en stor fråga framöver och som jag hoppas få vara med om att arbeta i förbundsstyrelsen. Sammantaget handlar det om att lyfta egenföretagarfrågorna, socialförsäkring, A-kassa med mera som är viktigt för frilansare och något som både vår förbundsordförande Ulrika Hyllert och TCO-ordföranden Therese Svanström lyft fram här tidigare på kongressen. Jag kan frilansfrågorna bäst, men kommer givetvis, om jag blir vald, att arbeta för alla journalister. Oavsett om man är frilans eller anställd. För våra villkor hänger ihop och som vi frilansare brukar framhålla så sitter vi i samma båt. Det gäller att vi i slutändan står enade även om vi inte alltid är överens om saker och allt. För journalistiken och demokratin som nu utmanas. Jag hoppas få ert förtroende och att kunna fortsätta det här kollektivt viktiga arbetet. Tack. Tack så mycket. Och nästa nominerad är Gabriella Mohoff. Ja. Hej alla kongressdeltagare, ombud, allihopa som är här och lyssnar. Nu ska jag göra det svåraste jag vet. Jag ska prata för mig själv istället för att prata för alla andra. För det är så vardagen ser ut för när man jobbar fackligt. Vi pratar för de som inte vågar eller de som olika skäl inte orkar eller vill. För det är precis som Janne Spångberg pratade om häromdagen. Att beslut som fattas i förbundsstyrelsen påverkar förtroendevalda på golvet. Och det man inte får glömma är att vi som har suttit i förbundsstyrelsen och de som kommer att sitta i förbundsstyrelsen är förtroendevalda, har en vardag. Och det är den som är det viktiga. För det är där vi får all kunskap. Det är där vi får input som vi tar med oss sen till förbundsstyrelsen. För mig är det otroligt viktigt att ha den fackliga förankringen och att ha kontakten med medlemmar och kommande medlemmar. Jag vill gärna fortsätta vara en del av det för att man påverkar både sin egen vardag men också alla andras. Vi påverkar förutsättningarna för våra medlemmar, våra förtroendevalda, våra kommande medlemmar. Jobbet i förbundsstyrelsen för mig handlar inte om hur många gånger man röstar emot ett beslut eller hur mycket man bråkar utan det handlar om att vi stöter och blöter och till slut fattar det bästa beslutet för medlemmarna. För er där ute, för oss själva, för vi är medlemmar allihopa. Man måste våga fatta tuffa, jobbiga beslut. Man måste orka få kritik, och det har vi fått en hel del, vi som sitter i förbundsstyrelsen nu. Man måste orka ta den. Man måste efter den kritiken vilja fortsätta engagera sig. Jag vågar,
Jag orkar. Jag vill. Och därför så hoppas jag att kongressen vill ge mig förtroende för ytterligare 3,5 år i förbundsstyrelsen. För jag skulle se det som en otrolig ynnest att få sitta kvar. Tack för mig. Tack Gabriella. Och nästa nominerad är Linn Olsson. Och hoppas att du är beredd, för då startar jag din mick och talartid. Hallå alla kongressledamöter ute i hela landet. Jag heter Linn Olsson och jobbar på Sveriges Radio i Göteborg. Men har som så många andra jobbat runt på bland annat SVT, Göteborgsposten och TV4. Jag älskar facket. Jag brinner för facket. Och jag har bland annat varit förtroendevald i sektionen på Radio Göteborg, i Västra distriktet, i klubbstyrelsen på Sveriges Radio. Och så var jag ordförande för sektionen i Göteborg i 5 år, som ibland kändes som 5 decennier. Och efter massa år vid mikrofonen, allt från vi i femman till valdebatter och ni vet allt man gör på en lokalredaktion, så jobbar jag nu med kompetensutveckling. Och det är en fråga som arbetsgivaren historiskt har varit dålig på att tillgodose. Men jag tänkte att det skulle bli ändring på det. Och ni som var med på förra kongressen kanske minns att jag spenderade en hel del tid i talarstolen och pratade om arbetsmiljöfrågor. Och det är, som jag ser det, en ödesfråga för våra medlemmar och våran bransch. Och journalisten citerade mig så här då: det krävs mer jävlar anamma. Och det tycker jag fortfarande. Varför ska man då rösta på mig? Jo, kunnande och pragmatism och att vara en lagspelare är självklarheter i en styrelse. Men jag kan också tillföra patos och mod. Jag fick min fasta anställning genom att jag och Journalistförbundet tog Sveriges Radio till Arbetsdomstolen. Vi ville få stopp på missbruket av så kallade fastlansar, personer som jobbade precis som anställda men med en F-skattsedel, i ett sätt att slippa anställa dem. Jag var jätterädd, förstås. Men ibland måste man ta fighter som man inte är säker på att vinna, för att det är rätt, för att vi måste stå upp för våra principer och för våra medlemmar. Och för att jag tror att droppen urholkar stenen om vi fortsätter hälla. Vi vann i Arbetsdomstolen och här är jag nu. Och jag skulle gärna fortsätta att modigt kämpa för rättvisa och sunda villkor i våran bransch för alla medlemmar. Den här gången då i förbundets styrelse. Så därför ber jag om din röst. Tack. Tack så mycket Linn. Och nästa ledamot som då är nominerad, Noah Söderberg. Hoppas du är beredd, för nu startar jag dig. Varsågod. Tack. Jag vill börja med att tacka alla kära vänner för att jag blivit föreslagen. Det är en ära givetvis. Och så vill jag säga att vi talar ju ofta här och länge om att lyfta vår yrkesroll, om journalisternas uppdrag i demokratin och försvaret av yttrandefriheten. Och ibland leder det till en diskussion om vi ska fokusera mest på vår roll som yrkesförbund eller som fackförbund. Men faktum är att, precis som flera föregående personer har sagt här, så är det enda sättet att stärka vår yrkesroll att vi också blir starkare som fackförbund. För att många inte kan leva ett drägligt liv när de har det här jobbet är i förlängningen också ett hot mot den oberoende journalistiken. Precis som det här yttre trycket som vi ofta pratar om. Unga människor avråder varandra från att bli journalister, och det måste vi ändra på. Så om jag blir invald i styrelsen så vill jag bidra till det här uppsökande arbetet hos klubbar som vi beslutade om igår. Och jag vill göra det med kraven från senaste avtalskonferensen som ett rättesnöre. Jag tycker att målet måste vara att redan nu börja förbereda oss inför nästa kollektivavtalsförhandling, så att vi hinner bli starkare och mer samlade tills dess. För vi vet ju vad vårt förbund vill. Om vi ska komma till rätta med problemen på bemanningsföretag, otrygga anställningar i public service, låga löner på lokaltidningar, låga frilansarvoden och för lite tid till vila, så måste vi komma till ett läge där vi kan flytta fram positionerna och inte bara byteshandla. Och kanske behövs det då en konflikt eller en påminnelse om att det skulle vara en möjlighet. Och då måste vi börja samla oss redan nu. Och det vill jag försöka bidra till. Sen vad gäller rent personliga så tror jag också att det är bra att styrelsen har en person under 30 som är vikarie och kombinatör och som jobbar på en liten tidning och inte kommer från en klubbordförande roll. Och för att avsluta så vill jag också säga att jag vill bidra till att Journalistförbundet knyter närmare band till internationella fackliga klimatinitiativ. För vi, som alla andra löntagare, är starkt drabbade av den frågan. Tack! Tack Noah! Och då har vi kommit fram till
Sist men inte minst på listan då, det är Erika Wiman Snell och jag hoppas att du är beredd, för då startar jag dig. Varsågod. Ja, presidiet, kongressombud, åhörare. Jag är naturligtvis glad och smickrad som att vara nominerad och vill tacka de som nominerat mig. Jag har i olika roller arbetat med lokaljournalistik i ungefär 25 år. Jag har varit reporter på större och mindre regional- och lokaltidningar. Jag har varit redigerare. Jag har suttit i NTMs redigeringsnav. Jag har varit fotograf. Jag har varit lokalredaktör, som är det bästa jobb som finns. Jag har också varit fackligt aktiv av och till sedan början på 2000-talet. Och solidaritet är en viktig fråga för mig. Och jag har tyvärr sett genom åren hur kollegor får sluta för att sedan ersättas av frilansare som får skambetalt. Det här är varken bra för frilansare eller för anställda, och det är något vi måste stävja just genom det här viet som flera har pratat om. Och något som jag har lärt mig, som ni alla säkert vet, är att allt fackligt arbete börjar på den egna arbetsplatsen. Därför vill jag, om jag blir invald i förbundsstyrelsen, också driva frågor som utvecklar och är till stöd för klubbarnas verksamhet. Alldeles för många arbetsgivare förhandlar med inställningen att de tutar innan de kör över, att förhandlingen bara är en formalitet. Jag tycker att vi borde satsa på att utveckla våra redan bra utbildningar. Det är viktigt för våra medlemmar att de inte bara känner sig säkra på vad de kan kräva en förhandling, utan också att de känner att de har möjlighet att vinna förhandlingar. Jag tycker också att vi borde utveckla våra utbildningar på distans som har kommit igång nu under pandemin. Vi gör det möjligt för ensamredaktörer och anställda på små redaktioner som sällan får en vikarie när de är borta att fördjupa sina fackliga kunskaper. Jag tror att jag kan bidra med ett perspektiv från den lilla redaktionen samtidigt som jag har erfarenheter från en av de större koncernerna. Jag har också erfarenhet från styrelsearbete på nationell nivå som ledamot i förbundsstyrelsen i Svensk-Amerikansk fotbollförbundet. Mina styrkor i det arbetet är att jag gillar att vrida och vända på saker och att jag gillar att hitta nya lösningar. Tack så mycket. Tack så mycket, Erika. Fotbollsspelare. Var det amerikansk fotboll? Nej. Jag har inte spelat amerikansk fotboll, men det är det som gäller. Tack så mycket. Och då ska vi se om det är... Vi ska byta ordförandeklubbar. Ett ögonblick bara också. Vi siktar på lunch mellan 12 och 1. Vi har förstått att personer behöver byta lokal. Och det är väl också himla bra att ha lunch ungefär vid den tiden. Så att, Utan att bryta någon talar direkt. Där, så. Precis, så att vi försöker hålla oss till det. Så har vi den hållpunkten i alla fall. Men hur är det? Vi går till... Är någon av utskotten klar, eller hur ser det ut? Inget av utskotten är så klara så att vi kan ta det, va? Ja, i väntan på att vi ska börja få några utskott att behandla så fortsätter vi med motioner. Då är vi inne på punkten 22, motioner om kompetensutveckling, som handlar om motionerna 24-26. Först är det motion 24 om antagning till FOJO. Tydligheten skulle ska jag leta rätt på. Vilken sa vi nu? Motion 1. Nej. Sorry. Varför hittar jag inte rätt motion? Motion 24 där.
Ja, motion 22 handlar om kompetensutvecklingen och yrkandet är att intagningen till FOJO breddas och demokratiseras. FS svarar att det är ju ingenting som förbundet styr över. Och man föreslår kongressen att anse motionen besvarad. Det är ingen som har begärt ordet. Och då tycker vi inte heller att det är nödvändigt att FS representant går upp och pratar om motionen om det är ingen som begär ordet inom en snar framtid, så kommer vi att gå till beslut. Ja, det var ju det jag gjorde där. Mm. Att intagning inte får ju breddas och därmed demokratiseras. FS säger besvara. Ja, men... Så får jag den där underlänget. Tack. Tack. Då sätter vi helt enkelt upp en omröstning som låter bifall FS. Och bifaller man FS anser man motionen besvarad. Istället det mot avslag samt avstå. Ja, omröstningen har startat. Varsågod och rösta. Ja, men då avslutar vi omröstningen där. Och finner bifall till förbundsstyrelsens förslag, alltså att motionen anses besvarad. Då går vi vidare till punkten 22.2, motion 25 om pengar till kompetensutveckling. Nej, vi ska bara ta fram om. Motion 25, den handlar om pengar till kompetensutveckling. Föreslår att förbundet ser över möjligheten att ansöka om medel från en pott som svenska ESF-rådet kommer att utlysa. Och att förbundet ser över varifrån det är möjligt att söka pengar för att kompetensutveckla frilansmedlemmar på längre sikt. FS föreslår kongressen att uppdra åt förbundsstyrelsen att tillsammans med Frilansriks se över möjligheten att ansöka om medel från svenska ESF-rådets olika utlysningar. Och att avslå motionen. Jag hoppas jag hörs. Vi har inga talare anmälda och FS avstår att prata. Så om det inte är någon som begär ordet snart. Bifall FS. Ja, nej eller avstår. Och om man bifaller FS, då avslår man motionen men ger ett uppdrag åt förbundsstyrelsen att tillsammans med Frilansriks se över möjligheten att ansöka om medel från svenska ESF-rådets olika utlysningar. Ja, jag finner att kongressen är redo att gå till beslut. Vi startar omröstningen. Ja, då avslutar vi omröstningen där.
Vi finner bifall till förbundsstyrelsens förslag vad gäller motionen 25. Då går vi vidare till punkten 22.3, motion 26 om utbildning om kollektivavtalet för chefer. Här har vi ju skäggen. Motion 26 handlar om att erbjuda utbildning om kollektivavtalet till alla chefer med personalansvar inom media. Och föreslår att förbundet bildar en arbetsgrupp som ska ta initiativ till det här. Men då har vi en talare. Men då frågar jag om förbundsstyrelsens representant Jens Krej, varsågod. Tack. Och kan börja med att säga att precis som ni kan läsa där så delar ju förbundsstyrelsens motionärens frustration över att många chefer inte vet vad som står i kollektivavtalen och att många tvister skulle kunna undvikas genom att man helt enkelt kunde läsa. Och vi har ju haft ett antal olika partsgemensamma utbildningar, bland annat om löneprocessen och arbetsmiljöfrågor. Och förbundets utbildningsverksamhet håller ju gärna utbildningar riktade mot företag om både arbetsgivare och klubb är överens om vad man behöver utbildas i. Och vad det gäller just partsgemensamma grupper så är det bra, men i det här fallet tycker vi inte att det kanske är den bästa vägen att gå. Därför yrkar jag bifall på förbundsstyrelsens förslag, nämligen att se motionen som besvarad. Tack. Anders Kauranen, varsågod. Tack så mycket. Jag har den lite underliga bakgrunden att jag varit chef inom medierna i 25 år innan jag blev fackligt aktiv. Det gör att jag har ganska bra insikt över chefernas bristande kompetens i det här området. Eftersom jag var en av de chefer som läste kollektivavtalet och fick jag ganska ofta rycka in och berätta för mina kollegor om minimilöner till exempel på avtalsområdet, hur man gör scheman, hur man ska tolka scheman. Så det finns hur mycket som helst att göra i det här. Och jag tror att det lokala arbetet i våra fackklubbar hade underlättats om chefer på olika nivåer med personalansvar hade haft möjlighet att gå en utbildning. Jag vet inte om det är att de struntar i det eller att de helt enkelt inte är intresserade. Men vi måste väl ändå kunna påpeka för våra motparter inom TU att det här är inte acceptabelt. Vi lägger ner mycket facklig tid på sånt som är självklart. Och jag hoppas att med en utbildning till cheferna så skulle detta vara mycket, mycket enklare. Jag yrkar därför bifall till journalistklubben på SVTs motion om utbildning av kollektivavtal för chefer. Tack så mycket. Tack för det. Då är det Pia Bispo. Varsågod. Ja, nej, men jag kan bara hålla med Anders där, att jag tycker att vi behöver göra betydligt mer än vad vi gör idag. För det kommer också alltid nya chefer som inte har koll eller som inte vill lära sig. Vi har haft en sån här partsgemensam utbildning på mitt jobb, med en tidigare ledning. Och det var väldigt bra, men den hade inte kommit till skott heller om vi inte hade haft en tvist innan. Så jag tycker helt enkelt att en arbetsgrupp vore bra att instifta för att utvärdera hur vi kan förbättra det här arbetet. Så jag yrkar bifall till motionen. Tack. Tack för det. Jens Krej, varsågod. Ja, tack. Jo, men som sagt, vi håller ju förbundsstyrelsen med om att det vore jättebra om den här utbildningen om chefer inom alla våra företag kunde de här frågorna bättre. Vi har ju också begränsat med pengar och vi vill ju såklart prioritera utbildningar av våra egna förtroendevalda. Och ser den här frågan som i princip en stor del medieföretagens ansvar att utbilda sina medlemsorganisationer eller medlemsföretag och chefer. Och vi är öppna för att anordna utbildningar om det finns ett gemensamt intresse från olika arbetsplatsklubbar och arbetsgivare. Det var det.
Tack. Anders Kauranen, varsågod. Nu handlade ju inte motionen om hur det här skulle finansieras, utan det vi skulle göra var att titta, alltså se över att starta en partsgemensam utredning kring det här. Och finansiering är en senare fråga. Där tycker jag faktiskt att Jens Fula argumenterar lite från förbundsstyrelsens sida. Tack. Tack. Vill säga det, att det inte finns något yrkande. Ja, okej, okay. Vi kommer göra så här. Vi ställer förbundsstyrelsens yrkande och på att motionen är besvarad mot bifall på motionen. Ingen har yrkat på avslag på motionen, så det kommer inte tas upp för i propositionsordningen. Så då gör vi ordningen omröstning här. Yes. Den är ordningsställd. Så ja, det, vi börjar rösta då. Tack. Då avslutar vi omröstningen. Och finner att kongressen har bifallit motionen. Då går vi vidare till punkten 23 som handlar om frilansers arbetsvillkor. Här behandlas motionerna 27 och 28. Först ut är motion 27 om gemensam arvodeskampanj. Anna Ros, förbundsstyrelsen. Nej. Anna Ros har fått förhinder, så Elisabeth Hedman. Ja, förlåt. Elisabeth Hedman från förbundsstyrelsen. Ja. Jag börjar med att tacka för motionen. Arvoden och löner är viktiga frågor. Och det är naturligtvis ett positivt initiativ Frilans Riks har dragit igång. Arbetet med det här pågår och kansliet är inblandat och, förutom Frilans Riks. Och det är självklart en del av våra prioriteringar som förbundet stöttar. Frilans Riks skriver i motionen att man vill ha stöd och resurser för det här, som krävs för att kunna fortsätta med den här arvodeskampanjen. Och sen skriver man att klubbens resurser är begränsade. Och med tanke på gårdagens genomgång om ekonomin så är det tyvärr så det gäller i hela förbundet. Så att med det så föreslår FS att anse motionen förklarad, besvarad och bifall till förbundsstyrelsens förslag. Tack. Då var det Hasse Hedström. Varsågod. Tack. Jag vill ändå tacka förbundsstyrelsen för, som vi tycker, det här välvilliga svaret. Och den öppning för ytterligare stöd för den här kampanjen för skäliga arvoden som vi Frilans Riks nu tillsammans med våra sektioner drivit under hösten. Vi vet ju att frilansar tjänar sämre än anställda, att de dessutom sjunkit, som Gert sa tidigare. Så vår pågående arvodeskampanj är viktig både för anställda och frilansar,
Vi kan inte nog många gånger påpeka att dåligt betalda frilansar innebär färre anställda, och det vill inte vi frilansar heller. Och jag vill bara passa på det här tillfället nu när så många fackligt aktiva är samlade här och be er att försöka ta er lite av er tid. Jag vet att ni har väldigt tufft, men våra sektioner nu håller på att ta kontakt med alla arbetsplatsklubbar runt om i Sverige. Vi försöker kartlägga arvodesnivåer, hur mycket pengar som läggs på frilansmaterial och vilka frilansar olika medieföretag anlitar. Och försök att ta er tid till det, för det här är ett väldigt viktigt arbete både för er och för oss. Det här innebär ju inte bara för arvoderna, utan också ser vi det här som ett sätt att rekrytera de som inte är medlemmar. Vi vet att en hel del yngre medlemmar eller yngre journalister som börjar frilansa, och det är väldigt viktigt att vi får med dem i den fackliga kampen. Dessutom är det viktigt att etablera ett nära samarbete lokalt så vi kan diskutera alla typer av gemensamma fackliga frågor. Så att vi hoppas när sektionerna tar kontakt med er så är det början på en väldigt lång och fruktsam samarbete. Och jag ökar bifall till förbundsstyrelsens förslag. Tack! Tack för det. Då är det Monica Atterberg Göransson. Varsågod. Ja, jag vill bara verkligen stödja den här motionen och tankarna väldigt mycket, för att det här är både rekrytering och det gäller ju inte bara frilansanställda. Jag tycker det här jobbet är jätteviktigt. Tack för det. Då har vi inga ytterligare talare anmälda. Det enda yrkandet är förbundsstyrelsen att anse motionen besvarad. Har kongressen redan gått till beslut? Då sätter vi upp en omröstning som heter bifall FS. Ja, nej, avstår. Varsågod och rösta. Då avslutar vi omröstningen. Vi finner bifall till förbundsstyrelsen, vilket innebär att motionen anses besvarad. Då går vi vidare till motion 28 om kollektivavtal för egenföretagare. Jo. Det ska jag göra. Jag såg nämligen att det finns både en talare och ett yrkande. Nu dök det upp en talare. Nu, ja, okay. Nu kommer förbundsstyrelsens föredragande. Varsågod. Ja, tack. Jo, jag hade ju precis i den tidigare motionen tog vi upp det här med arvoden för frilansar. Viktig sak. Och den här motionen som vi har på bordet nu, det handlar om att motionären vill att man ska tillsätta en arbetsgrupp för att få till ett nytt frilansavtal och också ett frilansavtal som innehåller arvodesnivåer. FS tycker att förslaget om en arbetsgrupp är bra, men vi behöver titta på förutsättningarna, hur vi ska bäst gå tillväga för att få igenom det vi vill. Bland annat, hur ska vi få arbetsgivare eller uppdragsgivare, heter det, till förhandlingsbordet? Är det så att vi kan riskera avtalet om vi gör på det ena sättet eller det andra sättet? Vi riskerar ju faktiskt också att det avtal som finns idag, att det kan bli uppsagt. Alla de här sakerna behöver vi titta på. Vi behöver göra en noggrann analys. Och det är inte säkert att bästa sättet att höja arvoderna för frilansar är att försöka få in det i avtalet. Det är ju så att om man har arvodesnivåer så riskerar ju också det att betyda att de som har högre arvoden får dem sänkta. Och sen kan det också vara så att det är svårt att få till ett avtal med Almega, eller utan att det kan vara bättre att gå den vägen, att man försöker få avtal med olika företag. Men kontentan av det hela är att vi måste helt enkelt titta på frågan. Och därför så behöver vi tillsätta en arbetsgrupp som gör detta.
Och jag yrkar bifall för förbundsstyrelsens förslag på detta. Tack. Då var det Linus Kollberg. Varsågod. Tackar. Ursäkta att jag bara fixar ur det. Så, jag har bara ett medskick till den här arbetsgruppen som nu förhoppningsvis kommer att bildas. Och förbundsstyrelsen nämner ju i sitt svar att en alternativ modell är att titta på avtal med enskilda medieföretag, kanske likt i frilansavtal som förbundet tecknade med medietextföretaget Aion och Sweden AB. Och jag var själv väldigt inblandad i det, att det avtalet blev av. Och jag vill bara säga det att förbundsstyrelsen skriver att en av förutsättningarna för att överhuvudtaget kunna inleda förhandlingar är att motparten är intresserad, något som vi aldrig kan garantera. Det är sant. Sättet vi fick motparten intresserad i den förhandlingen, det var genom att ta till en okonventionell stridsåtgärd. Vi svartlistade det här bolaget. Vi upprätthöll den här svartlistningen i ett år med visst stöd från förbundets styrelse, men inte kanske ett rungande stöd. Till slut efter ett år så tvingade vi motparten att komma till förhandlingsbordet eftersom den här svartlistningen blev för jobbig för dem. Jag vill ha det sagt när man funderar på de här alternativa vägarna framåt, att vi kan nog inte heller sitta och vänta och hoppas, och när det gäller frilansfrågor lita på den svenska modellen, för att den är liksom inte tillämplig här, utan vi måste våga mer och vi måste vara mer konfliktbenägna. Och ni får jättegärna höra av er senare i den här arbetsgruppen oss och ställa frågor och ta lärdom av den konflikten som vi hade med Aiono och hur det avtalet kom till stånd. Det är heller inte ett perfekt avtal, ska jag säga. Det reglerar visserligen ett arvode, men det reglerar inte egentligen arvoden, utan det enda det gör är att det reglerar att en sänkning som skulle bli av blev lite mindre än det var tänkt. Så att vi är inte särskilt nöjda med det avtalet på det viset. Men det är i alla fall mitt medskick till den framtida arbetsgruppen. Tack. Linus, det här är ju inte utformat som ett yrkande, så jag kommer inte ta upp det som en beslutspunkt, utan räkna med att förbundsstyrelsen har hört och läser vad du säger, att du är nöjd med det. Annars behöver du formulera det som ett yrkande som man kan ta ställning till, liksom. Tänker jag. Ja, varsågod Linus. Ja, tack. Ja, nej, men jag är nöjd med det om förbundsstyrelsen har för sagt. Jättebra, tack för det. Då har vi inga fler talare på listan. Det enda förslag till beslut som finns är förbundsstyrelsen, vilket är att uppdra åt förbundsstyrelsen att tillsätta en särskild arbetsgrupp där frilansrepresentanter ingår med uppdrag att analysera frågan om nytt frilansavtal, att anse tredje och fjärde att-satserna i motionen besvarade och att avslå första och andra att-satserna. Känner sig kongressen redo att gå till beslut? Jag finner ja. Då kommer vi att rösta om bifall på förbundsstyrelsens förslag. Ja, nej eller avstår. Varsågod. Ja, då avslutar vi omröstningen. Och finner bifall till förbundsstyrelsens förslag. Då går vi vidare till punkten 24 som handlar om motioner om bemannings- och visstidsanställda. Vi behandlar motionerna 29 till 31.
Först punkten 24.1, motion 29 om bättre villkor för bemanningsanställda. Okej, då har vi Steffen Lindholm. Varsågod. Den är avstängd. Jo, jag blev jätteglad när jag läste den här motionen faktiskt. Därför att när jag satt i förbundsstyrelsen så var det här en av mina käpphästar som jag drev ständigt, att vi borde ha ett bemanningsavtal som lik på LO-sidan utgår ifrån genomsnittligt förtjänstläge på de kundföretag där våra bemanningsanställda är uthyrda till. Och det här diskuterades av och till, men det föll också då på att de vid avtalskonferenser och när vi hade förhandlingar, avtalsdelegationerna som var inne från bemanningssidan var lite tveksamma till det här, därför att de var oroliga för att det skulle kunna bli stor variation i inkomst beroende på vilket företag de var uthyrd för just den veckan eller den månaden. Men nu finns det ju i princip bara ett enda bemanningsbolag kvar i Sverige, det är Marieberg Media som är ju ett internt bemanningsbolag och som jag används till att dumpa lönerna på Expressen och på andra ställen där de är verksamma. Och jag tycker ju att det är på tiden att Journalistförbundet tar en diskussion om konstruktionen på vårt bemanningsavtal. Jag noterar också då att förbundsstyrelsen håller med om att det här behöver diskuteras och utredas. Så det tycker jag är jättebra. Jag har inget yrkande, men jag skulle bara vilja fråga förbundsstyrelsen vad som menas med när ni skriver i era att-sats att ni ska ta fram ett underlag i samband med avtalskonferensen. Vad betyder det samband? Jag förutsätter att det sker i alla fall i god tid så att de berörda medlemmarna inom Marieberg Media får chans att diskutera det här, så att deras ombud sen då på avtalskonferensen och sen också avtalsdelegationen har någonting att utgå ifrån vad deras kamrater tycker i den här frågan. Tack, förbundsstyrelsens föredragande Ulrika Hyllert. Varsågod. Ja, tack. Ja, vi tycker att det här är viktigt att utreda. Om vi då ska ändra i kollektivavtalen så innebär ju det en stor förändring jämfört med att vi idag har individuell lönesättning. Det skulle i så fall då bli en lönemodell utan individuell lönesättning och löneprocess. Och det är en väldigt stor och komplicerad fråga. Det finns både plus och minus och det här har ju diskuterats men kanske faktiskt aldrig utretts på djupet. Så att vi i förbundsstyrelsen tycker att det här vore väldigt bra att titta mer noga på. Och tanken är ju då att det ska göras en analys och en utredning av konsekvenserna både på kort och lång sikt. Och att man då såklart som innan man kommer till en avtalskonferens så ska det här underlaget finnas så att vi kan ha en mer djupgående diskussion om det. Så att en avtalskonferens och sen en avtalsdelegation verkligen kan ta ställning till det här med ett ordentligt material. Så att tanken är ju självklart att det ska utredas. Sen ska man kunna få ett material, man ska kunna läsa in sig, prata med sina kollegor. Vad innebär det här? Vad innebär det här? Vad är plus och minus? Vad är svårigheterna? Kan vi hitta någon smart väg som löser både och? Så det är absolut meningen att det här ska komma i så pass god tid att man hinner diskutera och fundera på ett bra sätt. Tumme upp från den som undrade. Bra. Bra. Då ska vi redogöra för det enda yrkandet som ligger. På punkten 24.1 är förbundsstyrelsens förslag att uppdra åt förbundsstyrelsen att tillsätta en utredning som redovisas i samband med avtalskonferensen och att avslå motionen. Och då frågar jag om kongressen är redo att gå till beslut.
Och jag finner att det är vi. Då kommer vi rösta om bifall för förbundsstyrelsen. Ja, nej eller avstår. Och röstningen är i full gång om någon händelsevis inte har sett det på sin padda. Ja, då avslutar vi omröstningen där. Finner att kongressen har bifallit förbundsstyrelsens förslag. Då går vi vidare till motionen 30 om bemanningsbolag. Varsågod, Ulrika Hyllert. Tack. Både den förra motionen och den här skulle ju då Anna Ros ha tagit, men hon har behövt frånvara från kongressen på grund av sjukdom. Men det är ju hela förbundsstyrelsen som svarar här, men Anna är ju den i förbundsstyrelsen som har varit bemanningsanställd och varit väldigt aktiv i de här frågorna. Ni vet det. Villkoren i bemanningsföretagen, de både är och kommer fortsätta vara väldigt viktiga för förbundet. Det är, precis som motionärerna säger, det är inte värdigt att förbundets medlemmar delas upp i A- och B-lag. Det är helt oanständigt. Det är ju då tyvärr så att det är i enlighet med lag att man får ha interna bemanningsföretag. Men det betyder ju inte att vi inte kommer att fortsätta protestera mot så som det hanteras och att de fortfarande finns. Vi har i förbundsstyrelsen, vi vill redan nu ändra vad vi vill föreslå kongressen för beslut. Jag tänker att de flesta har läst det här och vi är väldigt överens med motionärerna om att det här är extremt viktiga frågor. Det här måste vi jobba med. Och vårt förslag, det är ju då att vi har sagt att vi vill bifalla första och fjärde att-satsen. Av någon anledning som vi inte riktigt vet så har vi tydligen också sagt att den tredje att-satsen ska vara besvarad. Så är det inte. Vi tycker såklart också att vi ska opinionsbilda oss för att sätta press på företagen kring det här. Så att vi och yrkar också bifall då till tredje att-satsen. Det är en självklarhet. Däremot så finns det då en att-sats som handlar om där det står att övriga villkor i bemanningsavtalet återspeglar den bransch och det avtal i vilket de verkar i. Och här så tänker jag då att jag ska påminna om hur vi diskuterade i förra motionen, att det ju då till exempel handlar om lönefrågan. Så lönefrågan när det då handlar om att avspegla mot en mot det här, det har vi ju då precis beslutat att vi ska utreda. Och i den här utredningen så vill ju vi också då såklart på alla tänkbara sätt titta på hur på fler frågor och hur vi kan då uppnå löner som är mer jämställda med kollegorna på kundföretagen. Och det här är ju då frågor som tillhör diskussionen på en avtalskonferens där man diskuterar den här typen av frågor. Är det här någonting som de som då också kommer väljas till avtalsdelegerade vill, det vill säga de som faktiskt är bemanningsanställda. Och det är ju de på avtalskonferensen som tar ställning till hur vill man ha sina villkor och vad vi ska driva. Så att därför så föreslår vi att den frågan då ska anses besvarad och att vi då överlämnar det här med det här yttrandet till avtalskonferensen. Men i övrigt så bifaller vi. Tack! Tack för det. Då är det Evelin Stjärnlöf. Varsågod. Tack så jättemycket för ordet. Jag hoppas ni hör och ser mig bra. Bemanningsbolag är en bra väg in i en bransch och ett första steg till en slutligen fast anställning hos ett kundföretag. Det är i alla fall så det borde vara. Jag är själv fast anställd på Marieberg Media och har varit det under en lång tid nu. Innan dess var jag inhoppsvikare via Marieberg Media på ett kundföretag som de bemannar.
Det är inte bara jag som väldigt länge fastnat i att vara anställd på det koncernägda Marieberg Media. Det är inte bara några få utan i själva verket otroligt många. I början är det en väldigt bra inkörsport som jag inledningsvis nämnde. Men när man år efter år har varit på, varit lojal, ställt upp utan att få en fast anställning på sitt kundföretag så tröttnar man. Lönenivåerna är väldigt olika trots att man utför samma jobb och presterar lika bra som de som är fast anställda. Lönerna kan skilja flera tusen lappar i månaden, både mot kundföretaget men också internt på bemanningsbolaget. Trots lång erfarenhet och utveckling så ligger lönerna fortsatt på otroligt låga nivåer. På arbetsplatsen som bemanningsanställd så känner man inte samma mandat att säga ifrån, tacka nej och komma med nya idéer. Det är något som många vittnar om. Det enda rimliga är att journalister på samma arbetsplats borde ha samma förutsättningar att göra ett bra jobb, oavsett om det rör sig om direktanställda på redaktionen eller de bemanningsanställda. De nu föreslagna förändringarna i LAS ändrar näppeligen på den här situationen. Arbetsgivaren får helt enkelt rätt att med 2 månadslöner köpa sig fri från klausulen om anställning i kundföretaget efter 24 månader under 3 år. Eller så blir det här, den här nya LAS-gränsen, den nya stupstocken, ut efter 2 år. Underhandskontakter med kundföretagets ledningar tyder snarast på det. Det här understryker inte hur omänskligt de här interna bemanningsbolagen fungerar. Det är inte i linje med ett bra och värdigt arbetsliv. Jag yrkar därför bifall till FS förslag, alltså till motionen och dess att-satser. Tack. Ja, men Evelyn, FS yrkar ju bifall till 3 av 4 att-satser. Ja. Du jämkar dig med det. Linje. Ja, jag jättebra. Jämkar med det, precis. Tack för det. Då är det Anna Hedestam, varsågod. Tack, jag jobbar inom samma koncern som Evelyn som ni nyss hörde tala. Så jag kan bara bekräfta den bild hon gav. Och det gör ont i mig att se hur de bemanningsanställda drabbas. Det handlar inte bara om att dumpa löner. För bemanningsanställda som går på inhoppskontrakt, de förväntas vara standby dygnet runt i princip. På helger och på storhelger också. De förväntas vara multikompetenta och kunna hoppa in i alla möjliga roller. De jobbar alltså hårdare och har generellt en bredare kompetens faktiskt än många av oss som är tillsvidareanställda. Så det gör ont också att se när bemanningsanställda skräms till tystnad. För vem vågar säga ifrån när man riskerar att tappa inhoppspass eller om man är obekväm eller sätter ner foten mot sin chef? Varför har det blivit så här då? Jag tror att det är för att den ordinarie bemanningen är så anorektisk nu, att vi kan inte täcka upp för andra, vi som är tillsvidareanställda, utan inhoppar måste ständigt fylla ut tomma stolar, vilket också blir problematiskt när medarbetare kastas in i roller som de kanske inte är bekväma med, för de jobbar inte med dem kontinuerligt. Och det drabbar det dagliga arbetet för oss alla. Och så får jag höra att unga journalister har ont i magen när de går till jobbet för att de är rädda att göra fel, rädda att säga ifrån, och de känner sig osäkra ibland inför sina dagliga uppgifter. Det är förstås en ohållbar situation och det här behöver ses över, och jag yrkar bifall till FS nya förslag som Ulrika Hyllert presenterade. Tack för det, Anna. Då frågar jag Margareta Blekastad, du har yrkat bifall på hela motionen. Står du fast vid det eller jämkar du det också med förbundsstyrelsens förslag? Varsågod, Margareta. Ja visst, jag ansluter mig till de andra. Jättebra, tack för det. Då har vi bara förbundsstyrelsens förslag med flera som har yrkat bifall på. Vilket innebär att bifalla 1, 3 och 4 att-satsen i motion 30, att anse den andra besvarad och att
överlämna att-satserna med yttranden till avtalskonferensen. Då frågar jag om kongressen är redo att gå till beslut. Jag finner så. Då kommer vi att rösta om förbundsstyrelsens förslag. Ja, nej, avstår. Varsågoda och tryck. Då avslutar vi omröstningen där och finner bifall för förbundsstyrelsens förslag. Då går vi vidare till punkt 24.3, motion 31 om otrygga jobb, föredragande Gert Lundstedt. Och vi har talare anmälda, så varsågod Gert. Tack. Och ett tack till journalistklubben vid Sveriges Radio för motionen om otrygga jobb. Jag känner väl till situationen på Sveriges Radio som motionärerna beskriver, och vi i förbundsstyrelsen är överens med motionärerna om att det här är en mycket viktig fråga. Och instämmer ni att när visstidsanställningar används som ett sätt att undvika tillsvidareanställningar eller inlasning, så får det katastrofala följder för individen. Och inte bara för individen, utan i slutändan blir det också arbetsmiljön, arbetsklimatet och journalistiken lidande. Nu finns visserligen redan skrivningar i kollektivavtalet som vikarieregeln, som kan tyckas tydliga nog för att få den här vikariekarusellen att sluta snurra, men som lett till både lokala och centrala förhandlingar. Redan vid våra två föregående kongresser har otrygghetsfrågorna stått i centrum med uppmaning till förbundet att fortsatt lägga ned tid och resurser på att motverka otryggheten för oss journalister. Och i den senaste avtalsrörelsen gick förbundet in med krav på bättre visstidsregler inom public service, och förbundet och klubbarna har bildat en arbetsgrupp för att ta frågan vidare. Arbetet står alltså fortsatt högt på förbundets dagordning. Jag yrkar bifall till förbundsstyrelsens förslag att bifalla motionens andra att-sats, där det står att förbundet arbetar med påverkan så arbetsgivarna tar bättre hand om vikarier och inte är rädda för inlasningar. Att övriga två att-satser anser vi besvarade, och att motionen överlämnas med yttrande till avtalskonferensen. Tack för det. Då är det Anna Bubenko. Varsågod. Vi har idag inom public service en djungel av olika visstidsanställningar. På mitt jobb så hade vi nyligen avtackning för en av mina kollegor, en av våra medlemmar, som efter nästan 5 års anställning på Sveriges Radio i Malmö inte hade någon företrädesrätt. Det här är följden av det programanställningsavtal som vi har just nu, och jag tycker att det är oanständigt. Och det är dessutom dumt. Det är numera så att det börjar bli brist på journalister. Det är inte så lätt som tidigare att få in extra jobbare på somrarna. Utbildningarna lockar inte lika många, och Sveriges Radios HR-avdelning har numera upptäckt vikten av att intressera ungdomar för journalistyrket. För att annars kommer det inte finnas några att rekrytera till firman där jag jobbar, där vi är i runda slängar 1000 journalister som jobbar. För en gångs skull så är det inte så att marknadskrafterna hela tiden är emot oss. Och det är inte längre lika självklart att det hela tiden är överskott på journalister. Och därför så anser jag att man kan spetsa till kraven här i den här frågan. Det gäller dels frågan om när företrädesrätt ska uppstå om man har en visstidsanställning. Och dels frågan om när en sån anställning ska övergå till en tillsvidare anställning. Reglerna som de är nu är extremt arbetsgivarvänliga, och det gäller olika villkor beroende på vilken form av visstidsanställning man har. Det här är helt orimligt, i synnerhet eftersom programanställningar regelmässigt används i strid med det som påstås vara syftet, att som det heter berika programproduktionen, vilket ju är rent nys. Det vet vi allihopa. I själva verket så handlar det om att vi bidrar till att public service har en permanent organisation av visstidsanställningar. Vi är ju i grunden väldigt mycket överens i de här frågorna, så att jag yrkar naturligtvis bifall till FS förslag, men sen har jag då några tillägg, och de är så här.
Att kongressen beslutar att förbundet i förhandlingar om programanställningsavtalet verkar för att återinföra regler om företrädesrätt och att begränsa den totala längden för programanställning. Att kongressen beslutar att förbundet verkar för att regler om företrädesrätt och regler om konvertering till tillsvidareanställning i olika former för visstidsanställning blir så lika som möjligt, så att medlemmar i förbundet som anställs i de här formerna inom public service får så likvärdiga villkor som möjligt. Och så vill jag naturligtvis att motionen med yttranden överlämnas till avtalskonferensen. Tack för ordet. Tack för det, Anna. Nu ska vi se. Vill du gå in emellan? Ja, tack. Ja, varsågod, Gert. Tack, Anna. Oanständigt och dumt. Vi kan bara instämma. Yttrandena som du lägger här anser vi dock inte att kongressen bör fatta beslut om, utan anser även de besvarade att de överlämnas till avtalskonferensen. Tack, då var det Billy Abraha, varsågod. Ja, först vill jag säga att det gläder mig att FS delar den bild som vi på Sveriges Radio har kring problemen med otrygga anställningar och så. Och sen så tycker jag att det här som Anna Bevenka här nämnde, tillägget här, tycker jag är väldigt rimligt och skulle ändå vilja bifalla det personligen. Tack, Billy. Jag måste yrka då på bifall till Anna. Att det kanske kommer den eller? Nej, det kan inte. Ja, om du vill yrka bifall så får du gärna göra det skriftligt också, Billy. Så att det syns i protokollet att du har stött det. Jaha, varsågod Anna Bebenko. Jag vill bara säga som kommentar till det som förbundsstyrelsen anförde nu att det är självklart så att de här frågorna avgörs i avtalskonferensen. Det jag föreslår här är ju en styrning på hur det arbetet ska se ut. Att det ska finnas en inriktning mot att arbeta för att företrädesrätt återinförs och att villkoren likställs på det sätt som jag beskrev. Lite hårdare tyglar, men fortfarande ligger ju frågan naturligtvis hos avtalskonferensen. Okej, tack. Gert, varsågod. Ja, jag vill bara förtydliga då att vi anser i FS då att kongressen inte bör fatta beslut om detta, utan att yttrandena är besvarade och överlämnas till avtalskonferensen. Om det råder några oklarheter kring det. Ja, det är inga fler talare anmälda. Häng kvar en minut bara. Gert, varsågod. Jag förtydligar då att det är jättebra att Anna lyfter de här frågorna, men vi ser inte att det är bra att kongressen fattar beslut och binder upp, utan att det här lämnas till avtalskonferensen för att tas där. Och inte att det blir ett kongressbeslut som binder oss. Det... Ja, tack för det. Men vi får ju göra så att först så fattar vi beslut. Jaha. Mariella, varsågod. Ja, nu har inte jag mitt headset på mig, men jag hoppas att ni hör mig ändå. Jag tar det som ett ja. Jo, det är klart att vi
ska lämna det till avtalskonferensen också. Men under tiden så har vi extremt mycket vikarier som lasas ut. Vi har extremt mycket programanställda som är en lasvidrig anställningsform. Och vi tycker att det är viktigt att förbundet går in och liksom ger tydliga signaler om vad vi vill göra med de här anställningsformerna. Vi kan liksom inte bara tänka att så här är det nu. Vi måste ha en inriktning också. Det var det jag ville säga. Tack för det. Ja, jag vill fortsätta och förtydliga lite här då. Vi är oroliga att det binder upp på ett sätt som är olika och som skiljer sig från andra motioner som har varit uppe här. Det måste vara avtalskonferensen som prioriterar när man sen... när frågan hamnar där. Så att vi inte binder upp den här frågan i... genom ett kongressbeslut. Det är det som vi tycker är viktigt. Och det är också så som vår hållning har varit i andra liknande frågor att skicka det vidare till avtalskonferensen. Så därför är detta viktigt. Jag hoppas att jag var tydlig nu med det. Noah Söderberg, varsågod. Ja, jag vill fortsätta samma fråga faktiskt till Gert och FP, som är att det här har vi hört i flera motioner att inte... och det binder upp oss inför avtalskonferensen. Men jag skulle vilja fråga vad det är som är liksom det farliga med det, så att säga, i och med att det här är en fråga där vi vet vad vi tycker och det kraven kommer om igen, så att säga, i liknande form. Vad är, förutom att vi inte borde göra det, varför borde vi inte binda upp oss på detta eller skicka en sån uppmaning redan nu? Tack. Tack, Noah. Hanna, varsågod. Jag tänkte försöka svara på den frågan. De här diskussionerna om programanställningen, jag vet eftersom jag har varit klubbordförande på SVT, kom ju upp hela tiden. Vi hör det här, det är flera från Sveriges Radio som pratar. Ibland kommer det upp idéer om att vi ska säga upp den. Hela programanställningsavtalet, eftersom den så missköts på det sättet som vi hörde Anna Bevenko prata om. Med de här att-satserna så binder vi oss i så fall kommande avtalskonferens om att ha kvar programanställningsregler men återinföra regler om företrädesrätt. Det har i SVT-klubben också förts fram idéer om en otrygghetsbonus, kallar man det, för att de skulle ha mycket högre lön. Jag vet inte vad man skulle kunna komma i förhandlingarna, men jag menar, vi från FS menar ju att det är så vi brukar. Vi måste kunna ha kreativa diskussioner på avtalskonferensen och inte vara förbundna till just de här förslagen som finns. Så vi vill gärna ha den diskussionen, men inför avtalskonferensen. Ja, hoppas jag förstod. Ja, tack. Då var det Anna Bebenko. Varsågod. Jag bara påpeka att formuleringen är att verka för. Det är naturligtvis hårdare kanske än vad sittande FS önskar, men det är ju inte stenhårt. Verka för ger, anser jag, möjligheter att agera hyfsat fritt ändå på avtalskonferensen. Tack, Noah Söderberg. Varsågod. Ja, förlåt. Vill du gå in emellan? Jag läser att formuleringen är verka för. Men det blir väldigt otydligt vad det egentligen är vi fattar beslut om. Då. Vi ska verka för det. Hur ska vi då? Det kommer upp förslag. Vi har en enig avtalskonferens kanske om att säga upp den. Och samtidigt har vi ett kongressbeslut då på att verka för och återinföra företrädesrätten. Jag tror vi skapar onödiga problem om vi förbinder oss till det här just nu. Noah, jag ber om ursäkt. Jag lyckas inte lägga till dig som talar. Är du snäll och... Jag finns det. Bra. Alltså, nu var det... Replik, Anna. Just det. Anna först. Varsågod. I en situation om
beslut fattas om att säga upp programanställningsavtalet, så är det ju reglerat att i så fall ska upptas förhandlingar med motparten. Det är ju inte så att man blir av med, så att säga, man säger upp avtalet och så är det borta, utan då uppstår ju en förhandlingssituation. Och då uppstår ju situationen att man får fundera över vilka krav man i så fall har i en sån förhandling. Och i så fall så skulle man, om man då röstar på mitt förslag, ha ett krav med sig om att verka för förstärkt företrädesrätt och jämlikare villkor. Ja, Noah, varsågod. Jag vill tacka för Hanna Nybergs förtydligande och skicka med en uppmaning om att gärna fortsätta tydliga med sånt, för att ibland är det en sak man ofta säger lite slentrianmässigt. Där skickar vi vidare till avtalskonferensen, och jag tror att det finns en frustration bland kanske motionären och andra att man känner att vi vet vad vi vill. Vi har kommit fram till det flera gånger. Vi behöver inte reda ut det igen på en avtalskonferens. Och jag tror att jag gissar att det är därifrån motionen kommer, så att säga. Men jag tycker det var bra att Hanna Nyberg förklarade de liksom strategiska vägvalen. Och tackar för ordet där. Tack. Tack för det. Vi kommer då först att ha en omröstning om FS yrkande om själva motion 31 om otrygga jobb. FS förslag är bifalla. Andra att-satsen anser övriga att-satser besvarade och överlämna motionen med yttrande till avtalskonferensen. Så vi ställer bifall FS mot avslag och avstå. Därefter så tar vi upp... Det blir ja. Det blir nog inte. Vi börjar så här, så tar vi upp tilläggsyrkandet sen. Kan vi rösta nu? Ja, då avslutar vi omröstningen där. Vi finner bifall till förbundsstyrelsens utlåtande om motion 31. Då går vi till tilläggsyrkandet. Ni har ju yrkat att den ska vara ansebesvarad, tänkte jag. Och vi kommer då ställa FS yrkande på att besvara Anna Bebenkes tilläggsyrkande mot bifall till tilläggsyrkandet samt att avstå. Nu får du ta det där en gång till. Tilläggsyrkande från Bebenke och besvarat. Besvarat, bifall, avstå. Ja, då kör vi. Ja, då avslutar vi omröstningen där. Och finner att kongressen har bifallit Anna Bebenkos yrkande. Dessutom finner vi att det är
lagom tid att bryta för lunch och eventuella lokalflytt som då ett gäng hade framför sig. Men nu är det viktigt att ni är tillbaka här en minut före ett. En minut före ett ska vi vara uppkopplade och färdiga. Smaklig då kommer det nämligen ett besked som jag tror alla har väntat på. Smaklig måltid, alla.